God kväll och välkomna till den sista stora sammandrabbningen mellan de fem riksdagspartierna före valet på söndag. Den här debatten sänds inte bara här i TV1 utan också i TV2 där den teckentolkas. Också Riksradion är med där debatten sänds i program 1 just nu. Vi kommer att bryta debatten om en timme för Aktuellt och sen återknyter vi igen klockan 21.35. Och då har radion bytt kanal så att debatten i radion fortsätter i P3 klockan 21.35. Det är alltså de fem riksdagspartierna som deltar i den här debatten med sina ordföranden. Och Socialdemokraterna har dessutom Kjell-Olof Feldt med i debatten. Och de som alltså då ska debattera här, det är Ulf Adelsohn, Moderaterna, Torbjörn Feldin, Centern, Ola Ullsten, Folkpartiet, Olof Palme, Socialdemokraterna och Kjell-Olof Feldt, Socialdemokraterna, Lars Werner, Vänsterpartiet, Kommunisterna. Att Socialdemokraterna har två representanter, det är enligt en överenskommelse mellan televisionen och partierna. Varje talare har fått en given debattid, 22 minuter, och att den som håller reda på de tider som används, det är Maud Zachrisson som ska klara ut den saken. Och med det så är det bara att låta debatten gå lös. Vi har lottat talarföljden i den första omgången och det är Olof Palme som ska börja. Varsågod. Ärade lyssnare och tittare, fick vi ett bättre samhälle när det blev en borgerlig regering? När man ställer den frågan så tänker de allra flesta på den stigande arbetslösheten, de rekordhöga prisstegringarna, den sjunkande produktionen. Det har helt enkelt blivit sämre. Och många tycker så här. De borgerliga fick chansen 1976. De fick chansen en gång till, 3 år senare. De klarade inte uppgiften. Det är dags för en ändring, något nytt. Men alla de som är trötta på de borgerliga regeringarna frågar sig också, hur blir det med en socialdemokratisk politik? För oss är sysselsättningen, valet utan tvekan, viktigaste frågan. Arbetslösheten har fördubblats på 2 år. 70 000 ungdomar går utan jobb. Det är fruktansvärt. Och vi socialdemokrater har ägnat valkampanjen åt att förklara hur vi ämnar gå tillväga för att återsätta fart på Sverige. En annan viktig fråga är tryggheten och rättvisan. De borgerliga regeringarna har gjort det sämre för människorna. Nu vill de driva igenom ytterligare nedskärningar för barnfamiljerna, pensionärerna, de sjuka. Vi socialdemokrater vill värna om tryggheten och välfärden. Den välfärden hotas också av 2 dystra företeelser i de västerländska industrisamhällena. Jag tänker på missbruket av narkotika och den ekonomiska brottsligheten. Detta är något av varbölder. Vi har i opposition utarbetat program på de 2 områdena. Och en socialdemokratisk regering kommer redan i höst att tillsätta en kommission för att leda kampen mot knarket och en kommission för att leda kampen mot den ekonomiska brottsligheten. Vi vill efter dessa år av ständiga regeringskriser återge landet en handlingskraftig regering. Och till sist, det är många människor på vår jord som måste kämpa för sina demokratiska rättigheter. Rösta på söndag och rösta på Socialdemokraterna. Och lottningen har gett ordet efter det till Ola Ullsten, Folkpartiet. Ärade lyssnare och tittare. Det är inte genom kollektiva löntagarfonder och mera utav centralstyrning som vi kan göra Sverige bättre. Istället vill vi göra Sverige till ett i djupaste mening liberalt samhälle. Att vara liberal, det är att satsa på enskilda människors initiativförmåga och arbetslust. Vi tror inte
att ett samhälle kan bli starkt som inte bygger på människors egen vilja att ta ansvar för sig själva och för andra. Det är därför som vi säger nej till kollektiva löntagarfonder. I löntagarfondernas Sverige är det inte du och jag som bestämmer och räknas. Där är det de stora centralstyrda kollektiven. Facket växer ihop med kapitalet. Vi får varken ett fritt näringsliv eller en fri fackföreningsrörelse. De enskilda människorna kommer bort. Det är pamparna som tar över. En sån här debatt kan lätt ge intrycket att politikerna kan lösa alla problem. Men det är inte så. Vi kan bara lova att efter bästa förmåga fördela det som människor tillsammans skapar. Skapas inget mer, finns heller inget mer att fördela. Ingenting nytt att lova. Därför ger Folkpartiet inga sådana löften. Vad vi kan lova är att skapa förutsättningar så att alla kan ta sin del av ansvaret och att alla känner det meningsfullt att göra det. Genom att se till att de som vill arbeta får göra det. Genom att se till att man själv kan förbättra sina egna ekonomiska villkor genom eget arbete. Genom att ge ungdomar en utbildning som är tillräckligt bra för att de ska klara sig i livet. Genom att ge människor svängrum nog att lyckas. Genom att låta alla, också kvinnorna, känna att deras insatser behövs i hela samhället. Genom att låta också de äldre räknas, även efter pensionsdagen. För mig är detta en i djupaste mening liberal och skapande politik. Vi vill fortsätta ansträngningarna att ge alla arbete. Vi vill göra skattesystemet rimligare så att det blir någonting över efter en extra förtjänst eller en lönehöjning. Vi vill fortsätta att bekämpa narkotikan och alkoholmissbruket. Vi vill göra lättare för de som vill ta ett frivilligt ideellt ansvar. Det är orimligt att människor ibland ska mötas av besked från facket eller byråkrater att de frivilliga insatserna inte behövs på dagis, i skolan, i missbruksvården. Vi vill fortsätta att hjälpa våra människor i de fattiga länderna för deras skull, för vår skull och för fredens. Till sist hänger framtiden på vad vi gör den till själva. I den framtid som vi vill se i Sverige och ute i världen är friheten lika viktig som rättvisa. Det är en politik som ger oss en rättvis frihet som vi begär väljarnas förtroende för. Och därefter är det Thorbjörn Fälldin, Centerpartiet. Ärade lyssnare och tittare. Söndagens val, det handlar om vårt lands ekonomiska framtid, men det handlar också om miljö och om livskvalitet. Den ekonomiska politik som regeringen har bedrivit utgör en investering inför framtiden. Den har bidragit till att kraftigt pressa ner kostnaderna i näringslivet. Den svenska industrin har nu möjligheter att med god konkurrenskraft haka på och följa med i en internationell konjunkturuppgång. Och detta får inte äventyras genom socialistiska experiment eller genom en ansvarslös löftespolitik. Inflationen har kraftigt minskats. Det är bara 4 länder i Europa som har lägre inflation än Sverige nu. Samtidigt har vi i Sverige på ett sätt som praktiskt taget inget annat land kunnat öka sysselsättningen. Det är 190 000 fler i arbete nu än i augusti 1976. Det här är en unik kombination. Internationellt sett låg inflation samtidigt med internationellt sett låg arbetslöshet. På det sättet har vi fått loss de resurser som behövs för nödvändiga offensiva satsningar. Både omedelbara arbetsmarknadspolitiska insatser och framtidsinvesteringar. Hur ser då Socialdemokraternas alternativ ut? Ja, de vill riva upp redan gjorda besparingar och det tvingar dem att höja momsen. Drabbar framförallt de köpsvagaste grupperna. Socialdemokraterna vill också höja arbetsgivaravgifterna. Det slår direkt mot företagen och sysselsättningen. Runt om i landet vet man att höjd moms och nya bördor på företagen, det ger inga nya jobb. Socialdemokraternas politik sätter inte fart på Sverige, men den sätter fart på inflationen, budgetunderskottet, skattetrycket och arbetslösheten. Och på samma sätt som 1976 försöker Socialdemokraterna skrämma pensionärerna.
man nedlåter sig till att påstå att regeringen skulle ta 2 månadsbelopp av pensionerna. Barnfamiljer och andra sägs också vara hotade. Det här är helt enkelt upprörande. Verkligheten talar ju ett annat språk. Och jag försäkrar, i fortsättningen som hittills så kommer Centern att slå vakt om de sämst ställda. Det mest ödesdigra är förslaget om kollektiva löntagarfonder. Politiker och fackföreningsfolk ska successivt ta över i det svenska näringslivet. Centern säger konsekvent nej till införande av kollektiva löntagarfonder. I hela valrörelsen har Socialdemokraterna försökt sprida ut dimridåer kring sitt förslag. Och jag undrar, varför försöker ni smyga på svenska folkets socialism? Varför inte istället säga, det här, det är socialism och det står vi för? Och därefter så är det Lars Werner, Vänsterpartiet kommunisterna. Ärade tittare och lyssnare. Vänsterpartiet kommunisterna avgör valet på söndag. Det har varit rubriken i många tidningar under den gångna veckan. Och visst är det så. Om VPK gör ett bra val, ja då faller den borgerliga regeringen. En ny regering byggd på en vänstermajoritet av socialdemokrater och VPK kan bildas. Och en ny regering är nödvändig för att bryta de senaste 6 årens löntagarfientliga politik. En politik som har fördubblat matpriser och hyror. En politik där barnfamiljer, pensionärer, handikappade har drabbats hårt. En politik där kvinnorna angrips dubbelt genom att barnomsorgen rustas ner och jobben blir färre. En politik där spekulation och ekonomisk brottslighet frodas som aldrig förr. En politik där utlandsinvesteringarna idag är större än investeringarna i Sverige. Det har varit en politik som har gjort 100 000-tals människor öppet arbetslösa, därav 70 000 ungdomar. Och man närmar sig nu den tidigare folkpartiledaren Olins idealsamhälle med 5% öppet arbetslösa. Kravmaskinen SAF, dess beställningar om karensdagar och social nedrustning, det har de borgerliga partierna till mötesgått. Svångremmar för vanligt folk. Breda hängslen för kapitalägarna, så ser 6 års borgerlig politik ut. Nu behövs det en ny politik. Karensdagarna ska bort. Pensionerna ska värdesäkras. Försämringarna av sjuk- och arbetslöshetsförsäkringen ska bort. Daghemmen måste byggas ut och kvinnorna ges rätt till arbete. Den arbetslösa ungdomen måste få lagfäst rätt till arbete och utbildning. Attackerna mot invandrarna måste slås tillbaka. Den orättvisa skatteuppgörelsen som ger oss som sitter vid det här bordet kraftiga skattesänkningar men som drabbar låg- och mellaninkomsttagarna som knappt får någonting med. Barnfamiljerna och kvinnorna måste rivas upp. Avskaffa istället matmomsen som kostar en trebarnsfamilj nära 5 000 kronor på ett år. Spara gärna. Men gör det bland annat på det odugliga JAS-planet som kostar oss närmare 50 miljarder kronor. Eller nya olönsamma kärnkraftverk som kostar flera miljarder. Slutligen, när vi satt här för 3 år sedan och diskuterade vid samma tillfälle så visade jag er det här förslaget. Det var ett förslag till fribrev för landets hyresgäster. Då var situationen mycket allvarlig för hyresgästerna. Idag är den närmast katastrofal. Nya rekordhöjningar väntar. Moderaterna är de som vill gå längst i fråga om fördyringar för hyresgästerna och för flertalet vanliga villaägare. Vi i VPK säger istället, det är dags att skriva under det här fribrevet. Vi måste få hyresstopp nästa år. Vi måste få skydd för vanliga småhusägares räntehöjningar. Hyresgäströrelsens ledning har sagt att VPK är det överlägset bästa partiet för hyresgästerna. Varför det är så hoppas jag att få återkomma till senare här ikväll. Och sen är det enligt lottens utslag Ulf Adelsson, Moderata samlingspartiet. Ärade lyssnare och tittare. Varje valrörelse kastar sig de socialdemokratiska valarbetarna ut i sista veckan med lögnaktiga broschyrer. I år gäller det hyran. 2 gånger sa jag ifrån i tv-utfrågningen i tisdags. Men de fortsätter. Därför vill jag säga nu,
Tro inte vad de säger. De talar inte sanning. Och låt framför allt inte dessa osanningar göra att du röstar för löntagarfonder. Vi moderater har en rak och klar politik. I grunden ligger vår tro på den enskilde. Att du, just du, fattar bättre beslut för dig och din familj än staten, facket eller stora organisationer. Vi vill ha större frihet, mindre regler, färre förbud. Jag hoppas att vi ska tala om framtiden idag. Sverige har problem. Staten och kommunernas utgifter har vuxit så snabbt att näringslivet trängts undan. Vi har fått stora underskott i statens budget och vi måste låna utomlands. Därför måste vi hålla igen, ge näringslivet en chans att växa. Vår politik framstår kanske som kärv. Det är populärare att slösa än att spara, särskilt i en valrörelse. Men för att vi ska betala, kunna betala våra skulder till utlandet, då måste vi kunna sälja mer svenska varor, både här men främst utomlands. Och det är enda sättet att betala. De länder som försökt med socialdemokratisk politik har inte lyckats. Det går inte att slösa och skatta sig ur krisen. Då blir underskotten större och lånen utomlands högre. Och på sikt stiger arbetslösheten ännu mer. Vi behöver bara se på Danmark. Men valet handlar också om mycket annat. Skatten. Socialdemokraterna vill öka skattetrycket och göra det kraftigt. Och det har de alltid velat. Vi moderater, vi vill minska det. Och även om vi borgerliga har olika meningar om delar av skattepolitiken, är vi helt ense om att den socialdemokratiska skattehöjningspolitiken är fel. Och det är en viktig enighet. Valet gäller skolan. Vi moderater, vi slåss för rättvisa betyg. Och det är ännu viktigare idag än förr. Utan kunskaper och betyg får vi ingen bra skola. Det gäller familjen. Vi vill ha mer valfrihet och rättvisa i barnomsorgen. Daghem för de som vill. Men de som vill vara hemma, särskilt de första åren för barnen, de ska också genom en vårdnadsersättning få större möjligheter att vara det. Det gäller rättstryggheten. Vi behöver det, och jag säger det rakt ut, mer lag och ordning i Sverige. Knarket är ett oerhört hot, som Olof Palme sa. Och därför borde vi över alla gränser kunna samlas till gemensamma insatser. Men det är också min absoluta övertygelse att tryggheten i familjen är det som bäst skyddar barnen från narkotika, spritmissbruk och ungdomsbrottslighet. Valet gäller också freden och försvaret. Ett starkt försvar är viktigt för att vi svenskar ska få leva i fred. Men vi måste arbeta för frihet och demokrati i alla, jag understryker alla, diktaturstater. Det är bästa sättet att trygga freden, för det är därifrån som hotet kommer. Men den viktigaste frågan i det här valet, det är löntagarfonderna. Många tycker att frågan är obegriplig. Men det är viktigt att du sätter dig in i den nu, för på måndag kan det vara för sent. Det är min övertygelse att dagens ledande socialdemokrater och LO-män inte vill minska eller försvaga demokratin. Men en dag kan vi ha en ny generation som vant sig vid den makt som de här fonderna kan komma att ge åt en liten politisk och facklig elit. Vi vet av dyster erfarenhet att för mycket makt aldrig är bra, inte för någon. Under hela valrörelsen har jag ställt tre frågor till Olof Palme. Han har inte svarat. Kanske gör du det ikväll. Hur mycket vill ni öka våra underskott och våra utlandslån? Och vad ska hushållen, de enskilda där hemma, dra in på när ni vill höja skatterna? Och till sist, varför ska vi med de här fonderna införa socialism när den misslyckats i alla andra länder? Kjell-Olof Feldt, Socialdemokraterna, har begärt ordet. De borgerliga partierna har ägnat nästan all sin tid i den här valrörelsen åt att tala om vad man inte vill och vad man är emot. Men väljarna vill också veta vad de ska ta ställning för. Och då har ni egentligen bara lämnat ett enda besked.
Ni vill fortsätta med samma nedskärningspolitik som ni har bedrivit de senaste två åren. Det ska dessutom ske, säger ni, enligt samma riktlinjer som hittills. För många människor måste det vara ett skräckinjagande besked. För det blev inte byråkratin och det ni tidigare kallade onödiga statsutgifter som ni ska ner på. Inte heller blev det de rika och välmående som drabbades. Utan de som får känna på svångremmen är de sjuka och de handikappade, pensionärerna och de arbetslösa. Nu ska ni alltså fortsätta vidare på den här vägen. Vi och en stor del av svenska folket kan bara dra en slutsats. Det måste innebära ännu djupare ingrepp i den sociala välfärden och nya orättvisor. Det kommer att handla om ytterligare hyreshöjningar, ännu dyrare mat, fler försämringar för pensionärerna, dyrare sjukvård, sämre utbildning. Själva har ni inte vågat tala om för väljarna vad ni ska skära ner på. Men Moderaterna har ändå på en punkt gett besked. Statens stöd till boendet ska minska från och med 1983. Det betyder extra hyreshöjningar på nästan 2000 kronor om året för en vanlig trerumslägenhet. Det skulle tillsammans med andra kostnadsökningar höja hyran nästa år med över 4000 kronor. Och jag vill fråga Ulf Adelsohn, ni moderater anser att lönerna är för höga. Det gäller särskilt ungdomarnas löner som ni till och med vill sänka. Men hur tror ni att vanliga löntagare ska kunna klara av hyreshöjningar på 4000 kronor? Och hur ska unga människor överhuvudtaget få råd att bo i det samhälle som ni vill skapa? Allvarligast är ändå att åtstramningspolitiken har åstadkommit den största arbetslösheten i Sverige sedan 30-talet. Ni har hela tiden hävdat att åtstramningspolitiken är nödvändig för att näringslivet ska blomstra och sysselsättningen öka. Trots att resultatet hittills har blivit det rakt motsatta upprepar ni samma sak idag. Centern säger att sysselsättningen är den viktigaste samhällsfrågan inför valet. Jag vill därför fråga Thorbjörn Fälldin. Hur kan åtstramning och nedskärning få produktion och sysselsättning att öka? Hur kan, för att vara mer konkret, karensdagar i sjukförsäkringen, högre matpriser och sämre pensioner skapa fler jobb? Torbjörn Fälldin och Ulf Adelsohn har begärt replik. Ola Ullsten också. Genom att vara återhållsam i den totala konsumtionen har vi kunnat skapa resurser för att sätta in i den direkta kampen mot sysselsättningen som socialdemokratiska regeringar aldrig har gjort. En sådan omfattning har ni aldrig gjort. Vi har också kunnat satsa på långsiktiga projekt. Vad är det för slags ekonomisk politik ni ska föra? Är det det franska exemplet med expansion som leder till att ni får slå tvärstopp? Det är alltså så att för att kunna göra insatser i arbetsmarknadspolitiken har ni skurit ner på sjukförsäkringen och pensionerna. Men hur kan det då komma sig att under den här perioden när ni har skurit ner så har arbetslösheten fördubblats? Och fortfarande så vet vi att Arbetsmarknadsstyrelsen har bara fått en fjärdedel av de pengar de har begärt. Alla myndigheter får finna sig att man prutar på dem, har Thorbjörn Fälldin sagt. Under den här perioden sedan ni lämnade regeringen har det kommit till 190 000 nya jobb. Under den här perioden har de sämst ställda pensionärerna fått sin pension fördubblad. De handikappade har fått det totala stödet ökat med ännu mer. Barnfamiljerna har fått kraftiga ökningar. Ni har ju gått emot många åtgärder för barnfamiljerna. Vad är det för ekonomisk politik ni ska föra? Nu gör Fälldin sitt vanliga trick. Han talar om vad som hände under en period när ni öste ut pengar och tiodubblade budgetunderskottet. Det jag talar om, det är vad som hände efter det att ni började skära ner. För det är ju den politiken ni begär mandat för. Ni begär inte mandat för att ösa ut utgifter som ni gjorde mellan 1976 och 1980. Ni begär mandat för att fortsätta nedskärningen och åtstramningen. Och det är under den politiken som både pensionärerna har fått det sämre och arbetslösheten har fördubblats. Och därför tycker jag frågan var berättigad att ställa. Ulf Adelsohn, replik till Kjell-Olof Feldt. Det var bra du tog upp det här om hyrorna. Men det är inte 2000 mer utan det är högst en tusenlapp mer om året jämfört med riksdagens beslut. Och jag säger det att om inte de som bor betalar,
Då får vi betala det via skatten. Och vi är alla skattebetalare. Det är ingen gåva, Kjell-Olof Feldt. Den kommer inte från utlandet eller någon annan, utan skattepengar är det vi ska ut med allihop. Och vi säger och har sagt hela valrörelsen, och det står vi för, att den som är ung och oerfaren kan inte räkna med samma lön som den som är äldre och erfaren. Det är ett av skälen att ungdomen har så svårt att få jobb. Kjell-Olof Feldt. Men jag läser ur den moderata motionen. Enligt den så beräknas effekten av era nedskärningar bli att hyresnivån i en normal bostad stiger med 150 kronor i månaden. Och en normal bostad ligger på en 80-85 kvadratmeter. Det blir 2000 kronor om året, Ulf Adelsohn. Jag förstår inte varför du försöker springa ifrån vad ni själva har sagt i era motioner. Adelsohn. Nej, jag springer inte en centimeter. Jag sa jämfört med det beslut riksdagen tagit. Jämfört med det beslut som riksdagen tog så rör det sig om det. Vår motion bifölls bara till hälften i riksdagen. Jag är ju inte riksdagsman, men du är det. Så du borde ju kommit ihåg hur det gick till. Ja, men då måste vi ju reda ut det här. Alltså här har vi nu i åtskilliga omgångar frågat moderata hyresexperter på lokalt och centralt. Vad är resultatet av om man skär ner räntebidragen på det sätt som Moderaterna föreslår? Och överallt har man kommit till samma resultat. Det gör 26 kronor per kvadratmeter. Och jag ska gärna räkna åt Adelsohn. Det blir ungefär 150 kronor i månaden för en normal lägenhet. Och det går inte att komma ifrån. Och på ställe efter ställe har man fått konstatera att detta är trots allt bara ett genomsnitt. Det finns lägenhet som stiger med 300 kronor i månaden. Och Ulf Adelsohn, även om du tycker att det är värt att höja hyrorna, men förklara för de ungdomar vars löner du vill sänka hur de ska klara de hyreshöjningar du samtidigt vill lägga på dem. Det är Ola Ullsten som har replik till Kjell-Olof Feldt. Jag tycker det är dags nu att Kjell-Olof Feldt, istället för att ställa frågor till mig och Torbjörn Fälldin om varför vi ska spara, ska tala om hur Socialdemokraterna ska klara sig utan att spara och utan att, om man låter bli att spara, höja skatten. Så där förstår så går er ekonomiska politik just ut på att man ska höja skatt. Gör man det i det här läget så tar man i stort sett bort allt utrymme som det går att förhandla om i höstens avtalsrörelse. Det är också alldeles uppenbart att om man skulle, så som ni har tänkt, driva upp skattetrycket så mycket så att ni klarar hela det budgetunderskott som ni inte vill ska öka, då kommer det att innebära en obotlig skada för den svenska konkurrenskraften och leda till färre jobb. Kjell-Olof Feldt. Ja, nu ställer jag ingen fråga till Ola Ullsten, men jag ska gärna svara på hans. Det som är alltså det ni borde förklara, det är hur man med så idogt sparande som ni anser har bedrivits i det här landet. Budgetunderskottet sedan 1980, då ni började med skattehöjningar och nedskärningar, har stigit ifrån 50 miljarder kronor som det var då till 80 miljarder kronor som det med säkerhet blir det här budgetåret. Och det är det som gör att vi har gång på gång försökt förklara för er och för väljarna att nedskärningspolitiken löser icke budgetproblemet. Det gör bara en offensiv ekonomisk politik som ökar samhällets inkomster och minskar samhällets utgifter för arbetslösheten, stödet till industrin och socialhjälpen. Ola Ullsten. Alltså, jag kan inte påminna mig att ni från den socialdemokratiska sidan har sagt nej till en enda av de utgifter som vi drog på oss och som har lett till budgetunderskottet och som var ägnade att hjälpa hela branscher som var på väg att gå omkull. Inte minst tack vare den ekonomiska politik som ni bar ansvaret för 1976. Men kvar står ju att om ni tänker fortsätta att öka upplåningen eller höja skatterna, så blir det ingenting kvar till investeringen. Alla inser att det är så. Svenska ekonomer, även socialdemokratiska, inser det. OECD inser det. Till och med en av era egna partivänner i Frankrike, Michel Rocard, som gjorde vet vad han talar om, inser det eftersom han har prövat den politiken i Frankrike och tvingas göra tvärstopp eftersom det är 300 000 nya fransmän arbetslösa av dem. Ja, det var mycket där. Men i en kort replik kan jag bara säga att vi har inte kritiserat er särskilt mycket för att ni har gått in och försökt hjälpa industrier i svårigheter. Vi har varit med om den politiken i långa stycken. Men problemet är att när ni fortsätter att skära ner marknaderna för industrin, krympa
möjligheten att sälja. Då hamnar ni gång på gång i den situationen att ni får gå ut och hjälpa industrin därför att ni har förstört marknaderna för dem. När ni inte vill satsa en enda krona för någonting offensivt som skulle öka marknaderna, öka utrymmet för att sälja, producera och skapa jobb, då fastnar ni i den här onda cirkeln som vi har varit i nu. Och det är tragiskt att ni inte förstår det. Lars Werner, replik till Kjell-Olof Feldt. Kjell-Olof Feldt, den här valrörelsen har ju till stor del mot bakgrund av fonddebatten varit ett enda långt kampanj ifrån de här borgerliga partierna och arbetsgivarföreningen emot allt vad fonder heter och mot hela arbetarrörelsen. Ni säger att ni räcker ut handen och vill diskutera med dem efter valet. Därför vill jag fråga, tror ni verkligen att det är särskilt meningsfullt att diskutera med representanter för de borgerliga partierna, med representanter för näringslivet, Nicolén, Gyllenhammar och Werthén som har deltagit i den här hetskampanjen? Är det de som man kan komma överens om ett fondförslag som man kan lägga fram så småningom? Ja, vi ger aldrig upp hoppet om det mänskliga förnuftet ska segra. Och därför kommer vi att fortsätta ha den här inställningen. Det är nu Olof Palme som har gjort. Och där det här replikskiftet har gett tre mycket intressanta besked. Hyresgästerna fick veta att Moderaterna, som nu dominerar borgerligheten, vill chockhöja hyrorna. Se till att ni inte röstar in Moderater och deras chockhöjda hyror i regeringen. Det andra beskedet, Torbjörn Fälldin. Arbetslösheten ökar i Sverige nu snabbare än i andra länder. Och i år har vi tappat sysselsättning med 20 000 ungefär. Och Ola Ullsten, beskedet. Denna så kallade sparpolitik har bara lett till att budgetunderskottet ökar och ökar. Ni har alltså lyckats i det här replikskiftet visa att vi är på fel väg. Det jag vill ta upp är följande. Ni säger att ni värnar om det sämst ställda. Det är faktiskt inte sant. De första åren så levde ni på den socialdemokratiska regeringens beslut, till exempel om höjda pensionstillskott. Men om man utgår från den tidpunkt då ni böt politik och började nedskärningspolitiken, så har en vanlig folkpensionär utan ATP förlorat ungefär en tusenlapp och en handikappad ungefär 500 kronor. Det vet de ju. Jag har fått väldigt många brev från arga pensionärer som säger att statsministern talar osanning när han påstår att vi inte fått det sämre. Och de har rätt. Man ska inte knäppa nötter med folkpensionärer om man är så dåligt på fötterna som Fälldin. Men de verkligt stora förlorarna, det är de vanliga löntagarna. Och de största förlorarna, det är kvinnorna och barnen. Arbetslösheten är ju särskilt stor bland kvinnorna. De får allt svårare att få jobb med nedskärningspolitik. Och det kommer Kjell-Olof sen att belysa. Sen har ni sett till att hyrorna stiger, matpriserna stiger, det blir dyrare att leva. En ensamstående mamma med ett låglönejobb har tappat ungefär 800 kronor i månaden. En familj med en hemarbetare har förlorat ungefär en tusenlapp i månaden på er politik. Ni bryr er allt mindre om barnen. Bostadsstödet har urholkats. Barnbidragen släpar efter. Daghemsplanerna skärs ner. Skolan drabbas av nedrustning, vilket bland annat leder till att var tionde barn inte kommer igenom grundskolan. 70 000 ungdomar går utan jobb och ni struntar mer och mer i deras bostadsfråga. Nu hotar ni de här grupperna med ytterligare hårda nedskärningar som betyder sämre pensioner, lägre barnbidrag, sämre sjukförsäkring. Jag behöver inte skrämma pensionärerna. Det gör ni alldeles bra själva. Och detta är ju sanningen bakom det här talet om att stödja de sämre ställda. Däremot är ni väldigt ivriga när det gäller att göda de välbeställda. Vi socialdemokrater lovar att återställa värdesäkra pensioner. Vi är de enda som håller det löftet. Att avskaffa den klasslagstiftning som karensdagar för arbetare utgör. Att återinföra en god arbetslöshetsförsäkring och att stödja barnomsorgen. Och det här finansierar vi till sista öret. Och vi vill sätta in all vår kraft på arbete åt de unga, omsorg om barnen och rättvisa för kvinnorna. Det är replik begärd av Adelsson Fälldin, Ulf Adelsson. Observera att Olof Palme har inte sagt ett ord ännu om löntagarfonderna. Men däremot var det något alldeles fruktansvärt i övrigt.
Chockhöjning. Ja, vi erkänner att vi har lagt en motion i riksdagen om en höjning av hyrorna med 150 kronor. Högst i en vanlig lägenhet i månaden. Det är rätt, Kjell-Olof Feldt. Men riksdagen gick med på en höjning med 75 kronor. Det är den mellanskillnad vi talar om, så vi är nog överens i den delen. Men vi står för det att vi ville minska statens kostnader, och då blir det en höjning med 150 kronor i månaden. Men ni vill ju själva höja varenda skatt. Vem ska betala hyrorna? Ulf Adelsohn, var det replik till Palme? Ja. Ja, det är bra att du bekräftar, men det är upp till 300 kronor utöver vad riksdagen beslöt. Ska jag svara på din fråga? Du sa ju faktiskt något riktigt klokt. Du sa, hur ska ni ta bort våra utlandslån och vårt budgetunderskott? När vi hade en socialdemokratisk regering så hade vi ett balanserat budget. Staten hade inga utlandslån. Det är genom ert ekonomiska vanstyre som vi har fått ett rekordartade utlandslån och rekordartat budgetunderskott. Och när nu Adelsohn säger att det är våra, så är det första gången jag hör spåret av ett erkännande att det är det borgerliga vanstyret som har skapat dessa svårigheter för den svenska nationen. Inte ett öre har ni sagt nej till i utgifter. Och ändå sitter du här och klagar över alla de ohyggliga nedskärningar som drabbats, och samtidigt säger att vi har höga lån och högt underskott. Hur skulle det då varit om vi godkänt varenda utgift som du talar och som du vill ha i framtiden? Hur skulle det i så fall ha gått? Och dessutom, ni vill inte höja hyrorna. Nej, men ni vill höja momsen. Ni vill höja andra skatter. Ni vill höja kommunalskatten. Du lovade värdesäkra pensioner. Även för kommunalskattehöjningarna. Ska ni värdesäkra det också? Olof Palme. Ja, det var ju bra att du talade om att på vår tid så var det balans i statens budget. Och varje år har vi beflitat oss att lägga fram en starkare budget än den borgerliga regeringen. Så vi hade icke, det kan jag garantera på grundval av hela vår historia, hamnat i denna belägenhet när varje svensk är skyldig utländska banker 8000 kronor om vi hade haft en socialdemokratisk regering. Och det blir sannolikt vår uppgift att försöka röja upp i detta konkursbo. Torbjörn Feldin, replik till Olof Palme. Fakta talar för sig själv, Olof Palme. Pensionärerna, de jag talar om, de som inte har mer än 25 000 att leva på, de har fått sin pension fördubblad sedan ni slutade. Vi har ökat stödet till de handikappade. Vi har ökat stödet till barnfamiljerna. Vi har en arbetslöshet i Sverige som är mycket bättre, mycket lägre än i de länder där dina partivänner har regerat. Och du räknar upp det här och klagar och går ut och skrämmer pensionärer på samma sätt som ni försökte göra 76. Men det märkliga är, ni talar inte om hur mycket ska ni höja skatterna för att klara det här? Eller ska ni öka den internationella upplåningen ännu mer? Ge besked på de punkterna. Olof Palme. Vi kan bara klara vår ekonomi om vi får en ökad produktion. För det andra, du är nu en av landets främsta experter på internationell arbetslöshetsstatistik. Du flyr till utlandet. Men i det centerstyrda Årjäng har de lika stor arbetslöshet som i England. Det är 70 000 svenska ungdomar som är arbetslösa, och det stiger snabbare än någonstans i övrigt i Europa. Tala om det istället. Och för det tredje, kan du förneka att från den 1 januari 81 har en pensionär utan ATP förlorat en tusenlapp? Torbjörn Feldin. Pensionärerna är ju ingen enhetlig grupp. Jag talar om de sämst ställda pensionärerna. Jämför du ATP-pensionärerna har de haft en mycket bättre utveckling än vad löntagarna har haft. Och ni bortser ifrån att om inte vi skulle ha varit återhållsam på den offentliga konsumtionen hade ännu mer fått bäras utav löntagarna. I 73 års valhandbok den ni har så säger ni att det viktiga är att se hur det har gått med sysselsättningen och många fler som har fått jobb, och då hänvisar jag till de 193. Men återigen, tala om hur mycket ni ska höja skatterna, hur mycket ni ska öka upplåningen för att överhuvudet ha några resurser att sätta in. Olof Palme. Ja, vi ska precis höja
momsen så mycket som behövs för att täcka värdesäkra pensioner och karensdagar i sjukförsäkringen. Men det var bra att vi nu får konstatera att Fälldin vågar icke bestrida att sysselsättningen i landet minskar, att arbetslösheten ökar snabbare än i andra länder. Och för det andra vågar han icke bestrida att en vanlig folkpensionär utan ATP har tappat en tusenlapp de sista två åren. Och de allra sämst ställda folkpensionärerna, det är de som ni med allt ett grumliga tal om socialism lurade att lämna ATP i början av 60-talet. För de har bara 16 000 i pension. Och det är, de är offer på er antisocialistpropagandas altare. Ola Ullsten har ordet efter det Torbjörn Fälldin. Ja, vi fick nu äntligen ett besked i alla fall. Man ska höja momsen med 2% för att klara att återställa en del av de besparingsbeslut som riksdagen har tagit. Men vi vill gärna veta, hur ska ni klara de cirka 10 miljarder som utgifterna stiger med utöver inkomsterna? Hur ska ni klara att finansiera, att betala alla de nya utgifter som ni lovar ut? Den frågan har vi fortfarande inte fått något besked om, men den måste vi nu snart få. Det är egentligen om den som större delen av valrörelsen har handlat. Och denna fråga har ni lämnat obesvarad och tänker tydligen fortsätta att lämna obesvarad. För övrigt så går det som en röd tråd i allt vad Olof Palme och Kjell-Olof Feldt säger. Ett fullständigt grundfalskt påstående om att allting skulle ha blivit sämre i Sverige under de här 6 åren. Det är inte så. Om ni menar att reallönerna har sjunkit något, så är det i och för sig riktigt. Och köpkraften ska jag säga i lönerna har sjunkit så riktigt. Den väsentliga anledningen till det är att kommunalskatten har höjts väldigt mycket och att vi har tagit ut en femte semestervecka. Vi har alltså på den andra sidan fått en förbättrad kommunal service och vi har tagit ut en del av standarden i form av längre ledighet. Det går inte, Olof Palme, om du har tid att lyssna. Det går inte att säga att detta är uttryck för en social nedrustning. Det är också mycket lättare, precis som Torbjörn Fälldin har gjort redan, peka på att alla de här påståendena som du gör om att folkpensionen skulle ha sjunkit i värde under den här tiden faktiskt är felaktiga. Det behövs ingen mer invecklad matematik för att visa detta. En ensamstående folkpensionär hade 1976 12 000 kronor. Och har idag 25 000 kronor. Det har alltså skett en fördubbling i siffror räknat. Om man håller sig till köpkraftsökning så har det skett en 18-procentig förbättring om man lever på folkpension och pensionstillskott. Hur kan du då komma att säga att det har skett en försämring? Och samtidigt som detta har inträffat så har vi också kunnat bygga ut långtidssjukvården, färdtjänsten och rader av andra saker som ju knappast kan vara några exempel på social nedrustning. De handikappade har också fått det bättre. Många av dem lever på förtidspension och de följer samma regler som folkpensionen. De får också annat stöd. Och lägger man ihop det här så ser man att vi har fått ungefär en 35% förbättring efter att ha tagit hänsyn till att de är flera och att penningvärdet har förändrats. Det är också fel att påstå att när det gäller barnfamiljerna, som du säger, vi skulle ha struntat i dem, övergett dem. Får jag påminna dig om bara ett par uppgifter. Det är faktiskt så att vi idag har dubbelt så många platser på dagis som vi hade när du lämnade regering. Det är faktiskt så att vi sedan dess också har infört ATP-poäng för de som är hemma och vårdar barn. Det är faktiskt så att vi sedan dess har infört 6 timmars arbetsdag för småbarnsföräldrar. Det är faktiskt så att vi har förlängt föräldraförsäkringen som ska göra det möjligt att få ersättning för bortfallen lön när man är hemma och sköter sina barn. Från 7 månader som det var på din tid till nu 12 månader. Och dessutom så har vi trots ett mycket besvärligt internationellt läge, långt besvärligare än under början av 70-talet då du hade ansvaret, kunnat hålla sysselsättningen uppe. Du talade hemskt varmt om kvinnorna nyss. Vi har 230 000 fler kvinnor i arbete. Vi har 40 000 fler ungdomar i arbete. Och vi har en arbetslöshet som visserligen är för hög, men som idag är bara en tredjedel av den internationella mot 2/3 när ni hade ansvaret. Och det är på tiden tycker jag att ni förklarar
hur ni mot denna bakgrund kan hålla på och tala om att vi har ägnat oss om någonting som kan kallas för social nedrustning. Det är Torbjörn Fälldin. De sämst ställda pensionärerna, de som varken har ATP eller pensionstillskott, talar Olof Palme om. Lite gråtmilt som vanligt. Men hur är det? Kjell-Olof Fält och Olof Palme. Varje gång vi har motionerat att de skulle tillerkännas rätten till pensionstillskott har ni röstat emot. Men nu passar det att sitta här med en gråtmild veklagan över att de inte har det bättre än de har. Så är det mellan paroller och verklighet när det gäller Socialdemokraterna. Regeringen har fört en aktiv kamp mot knark, alkohol och ekonomisk brottslighet. Det är fullt klart. Och jag tycker det är bra att ni socialdemokrater är beredda att tillsätta en kommission för kampen mot knarket. Själv tycker jag att det här är en uppgift för oss alla tillsammans. Inte så att vi politiker ska skylla ifrån oss. Vi ska fortsätta att skärpa lagstiftningen. Det gör vi nu. Vi lägger fram en skärp lagstiftning i kampen mot knarklangarna, mot de där parasiterna som sitter och sköter den här handeln. Men vi måste komplettera det med ett personligt engagemang. Låt oss därför redan ikväll bli ense om att de politiska partierna, ungdomsförbunden, kyrka, frikyrka, idrottsrörelse, fackföreningsrörelse, hela folkrörelse Sverige, att vi slår oss samman i kamp mot knark, mot alkohol, mot våld och mot invandrarhat. Som Ola Ullsten har påpekat så har vi gjort insatser och gör fortlöpande insatser i kampen mot arbetslösheten där ni aldrig har varit i närheten av så massiva insatser. Dessutom så har ni inte pekat ut konkret var ni har pengar att ta detta till. De här 2-procentiga momshöjningen som Socialdemokraterna vill göra, den är ju, betalar ju bara att den ni ska upphäva utav besparingsbesluten. Det ger inte ett enda nytt jobb. Men tillbaka till fonderna. Ni lägger en hämsko på näringslivet genom dessa fonder, det är uppenbart. Vi vet ju att det är rader utav småföretagare som bara får belastning utav detta. Sanningen är ju att istället ska vi gå vidare med den politik som regeringen har fört, där vi inför lättnader för småföretagsamheten, ökar deras möjligheter att bli aktiva. För ska vi klara sysselsättningen runt om i Sverige, då är det med rader utav många små och medelstora företag. De är ryggraden i sysselsättningen landet över. Därför, ge besked om vad det är som driver er att genomföra denna socialistiska tanke. Vad det är som gör att ni är beredda att lägga denna hämsko på näringslivet. Det är en viktig uppgift för er socialdemokrater att klart och tydligt tala om era yttersta avsikter. Varför försöker ni säga att det som står i LO-rapporten inte skulle gälla? Nej, vad vi behöver i Sverige, det är inte mer utav kollektivism. Och det är ganska illavarslande. Ni bryr er inte om riksdagens beslut om att ni bör upphäva kollektivanslutningen till partiet. Trots den utsträckta handen. Nu diskuterar ni tillsammans med LO att införa en kollektiv avgift på alla anställda som ska gå till facket. Ni ska införa kollektiva löntagarfonder. Ständig kollektivisering. Och du, Olof Palme, skriver tillsammans med Gunnar Nilsson i brevet till de tre företagarna att de lägger sig i den demokratiska processen. Vad är detta? Är det somliga i det svenska samhället som enligt er uppfattning inte får lägga sig i den demokratiska processen? Är det inte lika självklart att de deltar som vi tycker alla här att det är självklart att de fackligt anställda och de fackliga ledarna deltar? Vad är det ni syftar till med denna omorientering av er politik? Gamla socialdemokrater känner liksom jag inte igen er. Det är Lars Werner och därefter Ulf Adelsson. Centern och Folkpartiet, de påstår envist här ikväll och har gjort hela valrörelsen att pensionärer och de handikappade har fått det bättre under de borgerliga regeringarna. Jag förstår inte vilka det är ni försöker övertyga om detta, därför att pensionärernas och de handikappades organisationer, de visar ju på punkt efter punkt hur försämringen har drabbat de här grupperna under de senaste 2-3 åren.
Ni kan ju ändå inte räkna med att övertyga pensionärerna och de handikappade, de som själva har fått känna på den borgerliga politiken. Och det är därför en huvuduppgift för en ny majoritet att efter valet återställa pensioner och andra sociala förmåner som ni tre har varit med och raserat under de senaste åren. Får jag sedan ta upp en annan fråga, därför att under hela valrörelsen så har den samlade borgerligheten med arbetsgivarföreningens miljoner i botten satsat allt på att bekämpa en demokratisering utav näringslivet. Man har gjort hela valrörelsen till en hetsk kampanj mot arbetarrörelsen och försökt skrämma med socialism. Men vad ni själva verket slår vakt om, det är ju den enorma maktkoncentration som råder i det här landet idag. Och jag ska ge några exempel. Electrolux har över 100 000 anställda och 40 000 aktieägare. På bolagsstämman där hade 11 personer 99% av rösterna. I Volvo, ett företag som Ullsten känner till ganska väl, där hade 15 personer 91% av rösterna. I ASEA hade 10 personer 90% av rösterna. I SKF hade 10 personer 98% av rösterna. Och så här kunde jag fortsätta länge till, eftersom så här ser det ut i flertalet svenska storföretag idag. I de här företagen jobbar flera hundratusen anställda, men det är en handfull personer som bestämmer. Det är en handfull rika finansfamiljer som äger och kontrollerar huvuddelen av svensk industri. I en klass för sig finns själva Wallenberg-imperiet som omfattar flertalet svenska storföretag med en halv miljon anställda, med en omsättning som är ungefär lika stor som hela den svenska statsbudgeten. Den här maktkoncentrationen, den har ni tigit om i hela valrörelsen. Varför gör ni det? Jo, därför att ni försvarar den här maktkoncentrationen. Därför ni går emot kraven från hundratusentals anställda och försvarar den handfull finansfamiljer som äger jobben. Det är därför ni säger nej till fonder, fast ni draperar det i någonting annat. 9/10 utav de 63 stora börsnoterade bolagen, de kontrolleras helt av 1-3 personer. Den här storfinansens maktkoncentration, den ser Adelsson som garantin för frihet. Den maktkoncentrationen, den hör vi aldrig Ola Ullsten angripa. Den maktkoncentrationen, den vill inte Fälldin decentralisera. Den maktkoncentrationen, den kallar vi kapitalism och den vill vi avskaffa. För Ullsten är det ju uppenbarligen viktigare att inte störa företrädarna för den här maktkoncentrationen, därför att en del av dem sitter ju i er partistyrelse. I Folkpartiet Sverige, där växer storfinansen idag ihop med Folkpartiet. Vi vill bryta storfinansens makt från vårt parti. Därför vill vi överföra Wallenberg-imperiet i samhällets ägo. Vi vill inrätta samhällsfonder för att rädda nedläggningshotade jobb och för att skapa 100 000 nya samhällsägda industrijobb. Och jag vill fråga Ola Ullsten, tror du verkligen att aktiesparfonder, som du försökte förklara i TV häromkvällen, kan bryta den här maktkoncentrationen? Är det Folkpartiets modell för att bryta maktkoncentrationen? Det är replik begärda utav Torbjörn Fälldin och Ola Ullsten Fälldin. Alltså förlåt mig, då missar jag, men Ullsten vill ha replik. Jag vill hemskt gärna ha en replik på Lars Werner. Det är ganska fantastiskt att höra Sveriges kommunistledare sitta här och lägga ut texten om vad som är bra demokrati. Låt oss förflytta oss till vårt södra grannland Polen. Där pågår ingen debatt mellan företrädare för regering och opposition. Där mejar man ner de som försöker protestera emot regimen med vattenkanoner eller skjuter ihjäl dem i värsta fall. Och jag tycker att det skulle vara intressant om Lasse Werner inte bara nöjer sig med att ta avstånd så där lite pliktskyldigt ifrån såna här övergrepp som begås i de länder där dina idéer har fått slå rot. Utan det vore intressant att få dig att nämna ett enda exempel på ett enda land där dina kommunistiska idéer har låtit sig förena med demokrati. Lars Werner. Jag tycker att det är lite övermaga att Ola Ullsten, som ju hela den här valrörelsen har försökt använda vårt parti som slagträ för att sega sig upp. Du har ju inte lyckats med det i den här valrörelsen. Du talar ju idag från en betydligt svagare position än för några år sedan.
Ni har använt valrörelsen för att angripa vårt parti. Varför det? Jo, därför att ni vet att det är den enda möjligheten för er att få sitta kvar att regera. Du talar om Polen. Det ska vi tala om lite senare ikväll. Vi brännmärker militärregimen i Polen, men jag önskar att ni vore lika entydiga, till exempel då det gäller Israels terrorkrig mot Libanon. Ett krig som din företrädare så sent som för någon vecka sedan försvarade. Men ge mig ett enda exempel på hur ni vill minska maktkoncentrationen här i landet. Ola Ullsten. Jag förstår inte av vilket skäl som vi inte skulle använda den svenska valrörelsen till att granska vad Sveriges kommunistiska parti tycker. Och det skulle vara intressant att få höra till exempel också Olof Palme eller Kjell-Olof Fält, ni är ju två här, säga någonting om vad ni tycker om kommunismen som idé. För att här sitter ju Lars Werner, han representerar en kommunistisk ideologi. Han vill inte tala om Polen, nu ska han göra senare ikväll. Tyvärr hinner jag inte lägga ut texten om vad vi vill göra åt den privata maktkoncentrationen. Men det är ganska mycket vi vill göra åt den. Men vad vill ni göra åt att ni sitter fast i ert ideologiska kommunistträsk? Lars Werner. Om det var så att jag kunde lita på Ola Ullsten, men jag tror inte jag kan det, så skulle du få några minuter av mig för att förklara hur ni vill minska maktkoncentrationen här i Sverige. Men jag tror inte att du kommer att göra det och använda tiden på ett vettigt sätt. Därför vill jag fråga dig en sak till. I fyra bolag så har en person majoritet. Det är från pappersindustrins 10 börsnoterade företag. I fem av bolagen så har två personer ensam majoritet. Bara i ett enda av de 10 börsbolagen behövs det fler än två personer för att få majoritet. Det är Modo. Där måste tre medlemmar av familjen Kempe Carlgren gå på bolagsstämman. Så ser maktkoncentrationen ut, berättade LOs andra ordförande häromdagen. Tidigare då var Folkpartiets fältrop en husläkare åt alla. Nu har det reducerats till att gälla en aktie åt alla. Är det den vägen ni vill komma åt maktkoncentrationen? Är det inte dags att myndigförklara de svenska arbetarna? Lars Werner, det var replik. Jag har kommit överens om kortare repliktid. Ulf Adelsson har ordet. Ja, alla ska ju veta, Lars Werner, att Socialdemokraterna har inte angripit dig i den här valrörelsen. Frågan är om de kommer att göra det. Jag håller med Ola. Kommer de att göra det? Eller får du sitta där helt fri utan något angrepp? Intressant är också att Socialdemokraterna talar historia. De talar inte om framtiden. Men både Kjell-Olof Fält och Olof Palme kan ju svara på ni ska värdesäkra pensionerna. Även för alla de kommunalskattehöjningar ni vill genomföra. För ni vill ju höja. Kommunerna ska ju växa med 2% om året. Och det betyder att kommunalskatterna måste öka. Ska ni värdesäkra pensionerna för det också? Ni ska ju värdesäkra för moms. Hur mycket ska skatterna egentligen öka? Vi har givit besked i vårt parti av vilka områden som vi vill spara på. Det gäller både rundgång av skattepengar och annat. För vi är övertygade om att var och en som sitter hemma hellre behåller en hundralapp av sin lön efter skatt än får en hundralapp mer i bidrag. Och vi har sagt att vi vill spara på stödet till industrin och att vi kan inte ha så stora bidrag till köttet som vi haft. En del av bostadssubventionerna har vi talat om, det står vi för. Och till kommunerna, vi vill inte ge lika mycket till kommunerna. Energisparlån och räntan. Varje miljard som vi sparar, sparar vi 150 miljoner i ränta, i räntekostnader, bland annat i utlandet. Men om ni nu inte vill spara på statliga utgifter, för det vill ni ju inte, då måste ju människorna, hushållen där hemma, spara. Och jag tycker ni ska tala om för dem, vad ska de spara på? För pengar växer ju inte på trän när ni höjer era skatter. Vad ska de spara in på för att betala alla de höjda skattehöjningar som ni vill göra? Ni vill ju höja moms och ni vill höja kommunalskatter och ett 15-tal andra skatter. Det blir ju alldeles nödvändigt om inte ni ska betala allt med utländska lån. Nu har vi inte många sekunder kvar. Fonderna har ni inte talat om. Men låt den här planschen bli den sista. Det är bara Lasse Werner som försvarat fonderna idag. Titta på de här från LO-tidningen och tidigare. Då var det inte val. Utan då var det långt kvar till valet. Då gick det till så här. Så ska vi beröva kapitalägarna makten. Jag förstår att Lasse Werner jublar. Och där Ulf Adelsson måste jag avbryta dig. Vi ska släppa in Aktuellt om 5 sekunder här. Och jag vill bara erinra radiolyssnarna om att debatten fortsätter i program 3 klockan 21.35. Och vi kommer tillbaka då.
Ja, så är det dags att fortsätta partiledardebatten igen mellan de fem riksdagspartierna. Men innan vi går in i debatten så ska jag tala om en sak. Det är väldigt många tittare som har ringt och undrat varför Socialdemokraterna har två representanter medan de andra partierna bara har en representant. Ja, först kan jag väl säga det att det är en gammal ordning som infördes, som jag minns rätt, redan på 60-talet. Därför att, och det kanske ni har märkt själva, att debatten går ju väldigt mycket mellan de tre partierna som jag har här till höger om mig, alltså Moderaterna, Centern och Folkpartiet, och på ena sidan, och Socialdemokraterna på den andra. Och skulle Socialdemokraterna bara ha en representant med samma debatttid som de övriga, så skulle den socialdemokratiska representanten kanske inte få göra mycket annat än svara på frågor och inte kunna göra några egna debattinlägg. Jag vill bara erinra om att i ekonomidebatten som gick förra veckan, och det har det också varit vanligt, att Socialdemokraterna har mera tid till förfogande än de, bara en av de övriga talarna. Nu hoppas jag att ni inte behöver ringa och undra över detta mera. Det var Ulf Adelsson som hade ordet när vi bröt för Aktuellt. Han ska också få fortsätta, och efter honom kommer Kjell-Olof Feldt. Ulf Adelsson, varsågod. Ja. När vi slutade blev jag avbruten tyvärr. Jag tycker det här är intressant. Det här visar vad Socialdemokraterna och LO säger mellan valen. Så ska vi beröva kapitalägarna makten. Med fonderna tar vi över successivt. Nu måste ägandet bli huvudfrågan. Vi vill ha löntagarfonderna och så vidare. Så där ser det ut. Men nu är det snart val. Och då är Olof Palmes personliga försäkringar som tydligen gäller. För att då törs ingen säga något. Då kan ni ju förlora valet. Men skulle ni vinna, om ni vinner på måndag, då står de där, LOs och deras tusentals ombudsmän, och bankar på dörren. För då vill de genomföra det som har sagts och ingenting annat. Och då begär de att du ska lyssna till rörelsen. För varje fondförslag som lagts, och de är många, varje förslag har syftat till att målmedvetet överföra ägandet från den enskilde till politikerna eller de stora fackliga organisationerna. Och om man läser besluten, socialdemokratiska kongressen, finns det inte ett kommatecken, inte en rad, inte en mening som motsäger detta. Jag brukar säga, och jag har sagt den här valrörelsen, att vem bryr sig om att investera i ett läge där om det går dåligt, då tar banken hand om företaget. Går det bra, ja, då tar facket det. Jag har rest i Sverige och träffat mängder av småföretagare. Och nästan alla säger de samma sak. Vi kan samarbeta bra med de anställda. Vi har ett gott förhållande på vår arbetsplats. Men blir det fonder, säger de, då slutar vi, då lägger vi av. Och det vore verkligt olyckligt, för just i småföretagarland, där är arbetslösheten lägst. Det är det bästa värn vi har för jobben, just de svenska småföretagen. Och varför, säger de, ska de anställda avstå från lönen och företaget från vinsten för att facket eller politikerna ska få mer att säga till om? De förstår det inte, och det gör ärligt talat inte jag heller. Det finns hundratusentals småföretag i Sverige. Tänk om de på måndag alla kan säga, vad skönt, jag kan satsa, det blir inga löntagarfonder. Nu kan jag anställa fler, därför att nu vet jag att vi får behålla det vi jobbar ihop. Då skulle det bli fler jobb, och då skulle det bli fart på Sverige. För vad är våra problem? Ja, mycket kort är det om att vi lever över våra tillgångar. Vi lever över våra tillgångar, och gör man det, vare sig vi gör det i vår bostad, i vårt hushåll eller i statens affärer, då måste man spara. Och vi måste sälja mer svenska varor. Och höjer vi skatterna som ni socialdemokrater vill, då blir bara varorna dyrare och de blir svårare att sälja. Ni har inget krisrecept. Ni har mängder av ord. Och ni vill slösa och skatta, det är vad ni vill. Gör av med mer pengar och höja skatterna. Och det är precis samma politik som misslyckats överallt i andra länder där man har försökt den. Det är den bittra sanningen. Lars Werner har begärt replik. Varsågod. Jag frågade Adelsson
före pausen. Vad vill ni göra åt maktkoncentrationen? Ni hotar här om fonderna. Ge mig ett enda exempel på hur ni vill bryta maktkoncentrationen här i Sverige. Du, ja, Lars Werner, jag ska säga det att för vår del så är det alldeles utmärkt om alla dessa löntagare, som Nia, du och Socialdemokraterna i skön förening, vill tvinga att avstå 1% av sin lön. Och ni ska ta vinst från företagen och ge dem till de fackliga organisationernas förfogande. Låt människorna behålla sitt eget sparande. Det är det bästa sättet att sprida ägandet. Att människor får behålla vad de själva sparar. Lars Werner. Du kunde ha tillagt och låt kapitalägarna behålla makten i fortsättningen också. För det är ju den ni slår vakt om. Jag skulle vara orolig om jag var du. Varje politiskt system, eller det system du företräder, har lett till den mest enorma maktkoncentration på jorden. Där det bara finns en ägare och ingen frihet. Hela västvärlden, Lars Werner, är fylld av i alla fall frihet. Av möjlighet för människor att satsa, att leva och demokrati. Du ska tala om maktkoncentration av alla. Kjell-Olof Feldt har ordet. Jag vill börja med att ställa en fråga till Thorbjörn Fälldin och Ola Ullsten. Står ni fast vid den skatteuppgörelse vi har träffat? Det är nämligen ganska viktigt att veta var Ulf Adelsohn hamnar i fortsättningen i svensk politik. Ert svar ger klarhet på den punkten. Sen till löntagarfonderna. Och jag vill börja med två bilder ur den svenska verkligheten. I Österby i norra Uppland finns en stålindustri. Den avgör sysselsättningen, inkomsterna och framtiden för Österbys invånare. Nu hotar de här företagen att lägga ner eller flytta därifrån. Beslutet, det kommer att fattas av direktören Jan Stenbäck som äger Kinnevik, som äger Österby. Direktören Stenbäck bor i New York. Invånarna i Österby har aldrig träffat direktör Stenbäck och kommer aldrig att få träffa honom, ännu mindre tala med honom. I Högsjö, i Vingåkers kommun i Sörmland, finns ett företag som heter Skandiafält. Det är ett välskött familjeföretag som i många år har gett arbete och inkomster åt dem som bor i Högsjö. Men nu har investmentbolaget Skrinet köpt en stor aktiepost i företaget. Och Högsjö med sin fabrik, sina bostäder, sin idrottsplats och sin skola ska förvandlas till en vinstenhet, eller så kallat profit center, bland många andra i en aktiekoncern i Stockholm. Vad den gör med företaget, kapitalet och de anställda, det är lika svårt för högsjöborna att påverka som om de bodde på månen. Österby och Högsjö är inga unika fall. Tvärtom, allt fler företag i Sverige styrs av krafter på långt avstånd ifrån vardagsproblemen och slitet på arbetsplatsen. Det är investmentbolagen, finansbolagen, storbankerna och privata fonder. Deras drivkraft, det är inte glädjen att producera, att se människor i skapande arbete. För de är företag och arbetsplatser bara siffror i bokslut, värdepapper som man kan tjäna pengar på. Vi anser att den här utvecklingen är till stor skada för landet. Vi vill att kapitalets uppgift ska vara att skapa nya tillgångar och ge sysselsättning och inkomster åt medborgarna. Detta är ett av syftena med vårt förslag om löntagarfonder. Genom att samla upp pengar i fonder som vi alla äger och gemensamt bestämmer över kan kapital sättas in i produktionen. Genom att ha många fonder som arbetar i varje län kan vi minska avståndet till de som arbetar i produktionen. De anställda blir delaktiga i ägandet, men det blir också deras grannar och alla andra som bor i bygden och i länet. Och det är viktigt. Vi är alla beroende av att svensk industri går bra, kan byggas ut och förnyas. Men för att få kapital måste vi spara. Sverige behöver dessutom öka sitt totala sparande. Om vi då sätter av exempelvis 1% av lönen, tro då inte på dem som säger att dina pengar därmed har försvunnit. Du kommer att stöta på de här slantarna igen i form av nya fabriker, bättre maskiner, nya produkter som tillverkas i Sverige. Antingen du arbetar i det privata näringslivet, i den offentliga sektorn eller är pensionär, så har pengarna gjort nytta för. Flera har fått arbete och landets inkomster har ökat. Och när pengarna på det sättet gör nytta ger de också avkastning. Den går då inte som idag till ett fåtal aktieägare utan tillbaka
till de som har bidragit till fonden. De borgerliga partierna och Svenska arbetsgivareföreningen har fört en våldsam kampanj mot löntagarfonden. De säger att fonderna skapar maktkoncentration och hotar demokratin. Alltså, om en direktör bestämmer över många arbetare, då är det demokrati. Om många arbetare bestämmer över en direktör, då är det diktatur. Exakt så försvarade sig makthavarna innan vi fick politisk demokrati i Sverige. Våra motståndare säger också att löntagarfonder inte kan genomföras därför att de inte finns i något annat land. Men kom då ihåg, om socialdemokrater och bondeförbundare hade sagt så på 30-talet hade vi aldrig tagit oss ur den krisen. Om arbetarrörelsen hade sagt så 1958 hade vi inte haft ATP. Det fanns ingen annanstans då. Men det är typiskt för de som nu leder Sverige. De säger, vi kan inte göra något som inte andra redan har försökt. Vi ska bara sitta här och vänta. Hur många arbetslösa ska det behöva bli innan vi kan få chansen att vända utvecklingen? Det är repliker begärda av Torbjörn Fälldin, Ola Ullsten och Ulf Adelsson. Torbjörn Fälldin. På svaret om skatterna, på frågan om skatterna är svaret ja, jag återkommer till dem. När det gäller löntagarfonderna och din något romantiska beskrivning vill jag påminna om att Gunnar Sträng har ju erkänt att löntagarfonder inte ger flera jobb. Allan Larsson, den tidigare fondutredaren, har fått erkänna att löntagarfonder som sådana inte sätter någon fart på investeringarna i näringslivet. Gjorde han i tidningen Vi. Olof Palme tog häromkvällen avstånd från framstående kommunalman som sagt att löntagarfonderna skulle rädda bygdens stormarknad från nedläggning. Jag har här en intervju med Ernst Wigforss där han säger att förslaget syftar ju i övrigt till att upphäva enskild företagsamhet i hittillsvarande mening. Är det det ni är ute efter? Ja, det är intressant att Torbjörn Fälldin tycker att det är romantik när jag beskriver hur människor idag är oroade och förtvivlade över att de inte har någon som helst möjlighet att påverka sin egen situation, sina egna jobb, sin egen framtid. Det är inte romantiskt, Torbjörn Fälldin. Det är beklämmande och tragiskt att det ska se ut så i Sverige idag. Sedan alla de här citaten, du vet lika väl som jag att industrin i Sverige har förlorat nästan 100 000 jobb medan du har regerat. Nu är det frågan om att rädda de jobb som finns. Och dessutom måste vi skapa nya jobb, inte bara i industrin, utan i andra delar av samhället där folk ska få arbete. Men då måste industrin gå bra, då måste den ge inkomster, då måste vi ha sparat pengar så vi kan satsa där. Och förklaringen på varför industrin går dåligt idag, det är ju faktiskt inte att det finns några löntagarfonder. Det är att det har funnits en regering som du har lett. Torbjörn Fälldin. Svara då på vad det är för projekt som du har i tankarna genom löntagarfonderna. Näringslivet förlorade under den tid du satt i regeringen betydligt fler jobb i sin helhet per femårsperiod än vad som har skett nu. Skälet till att industrin har gått dåligt är ju att vi fick överta ett kolossalt upptrissat kostnadsläge som ni lämnade på det dukade bordet. Det tar tid att återställa kostnadsläget till vad det var i början på 70-talet. Er politik skulle rasera allt det jobb som är gjort. Kjell-Olof Feldt. Ja, jag förstår inte vad det har med löntagarfonder att göra. Om Fälldins politik inte lyckas så kan han ju inte skylla på några löntagarfonder. Nej, men på den politik ni förde på mitten på 70-talet. För att följa reglerna. Den politik vi förde i mitten på 70-talet, den tog ni över och fördärvade snabbt alla möjligheter att komma vidare. Men låt mig säga, om socialdemokratins tid i regering, det var den tid då industrin blomstrade i Sverige. Då de faktiskt både tjänade pengar och kunde skapa jobb och exportinkomster. Då behövde inte sitta och låna 250 miljoner kronor i veckan utomlands som vi fått göra under den tid som du har regerat. Ola Ullsten, replik till Kjell-Olof Feldt. Ja, jag ska naturligtvis svara på frågan. Självfallet så håller vi fast vid det skattebeslut som riksdagen redan har fattat och som innebär att 9 av 10 inkomsttagare i Sverige får väsentligt sänkt marginalskatt. Därmed så har Folkpartiet uppnått någonting som vi har arbetat för under hela efterkrigstiden och vi är väldigt tacksamma för att vi så småningom fick ert stöd för den reformen. Men så till den här frågan om löntagarfonder som Kjell-Olof Feldt nu äntligen tar upp i alla fall. Jag skulle vilja fråga så här.
Olof Palme har ju sagt att man ska förhandla med mittenpartierna och man ska förhandla med näringslivet. Nu har båda mittenpartierna sagt att man inte är intresserad av att förhandla om att införa kollektiva löntagarfonder i Sverige. Näringslivet har gett samma besked. Så jag vet så är det bara kommunisterna som stöder den här tanken. Är det med hjälp av kommunisterna som ni ska genomföra kollektiva löntagarfonder, som ni ska genomföra socialismen i Sverige? Kjell-Olof Feldt. Ja, efter de här beskeden från Fälldin och Ullsten så går nog bollen över till Ulf Adelsohn. Nu får du lämna besked var du står i skattefrågan. Du tänker underordna den uppgörelse som finns eller om du tänker spräcka den. Du blir ju stor och mäktig, hoppas förlåt, du på. Var detta en replik till Ullsten? Ja, förlåt, om det var ju replikskiften. Det var replik till Ullsten. Får Adelsohn stryka det där i protokollet? Han kommer senare. Han kommer senare. Jaha. Men får jag svara bara en sak till, till Ullsten om löntagarfonderna. Tror du att vi kan undvika framtidsproblemen? Jag menar, vilket alternativ har ni till att försöka göra någonting åt maktkoncentrationen, den ojämna fördelningen i näringslivet? Din egen budgetminister, det undslapp honom ändå häromdagen när han skådade ut över nästa års avtalsrörelse. Kanske man ändå måste göra någonting åt övervinsterna i näringslivet. Ni kommer att stå inför problemen, både ni och vi, efter valet. Och då får vi angripa dem och det hoppas jag att ni ställer upp för landets skull. Ola Ullsten. Ja, att man sätter av pengar till investeringsfonder som företagen fortsätter att äga. Det är ingen nytta vi har gjort länge och det kanske man behöver göra i framtiden också. Men det har inte med kollektiva löntagarfonder att göra. Men självklart så ska vi inte undvika framtidsproblemen. Men, och jag håller helt med Kjell-Olof Feldt när han säger att företag måste gå bra. Det enda som jag inte riktigt förstår det är varför skulle de gå bättre om de leddes av fondstyrelser där det sitter politiker istället för att som nu verka inom ramen för en socialt inriktad marknadsekonomi. Kjell-Olof Feldt. Ja, det att dra in övervinster, Ola Ullsten, det är inte detsamma som investeringsfonder. Det tror jag inte Wirtén hade. Då hade han sagt det. Så vårdslös är jag nog inte med orden som du är. Sedan är det faktiskt bara 3 år sedan som ditt parti talade öppet och renhårigt om att landet måste ha någonting i stil med löntagarfonder. Det förnekar du nu. Och när det sedan gäller företagens framtid. Jag tror nämligen att om de anställda blir meddelägare i företag, om de blir engagerade i företagens framtid, då kommer det att gå bättre än vad de går idag. När de fjärrstyrs av människor som bara är intresserade av företagen som papper och profit centers. Jag tror helt enkelt det. Ulf Adelsohn, förstod jag rätt i sista bild och replik. Vilka fler industrijobb tror du det blir om ni höjer arbetsgivaravgifterna, höjer kommunalskatterna, höjer momsen? Blir det fler jobb i svensk industri när svenska varor bara blir dyrare? Vad blir det för fler jobb med ditt förslag om så kallade övervinster? Att ta från de företag som går bra, som ger trygga jobb och ge det till andra. Dessutom, din företrädare i de ekonomiska debatterna, Gunnar Sträng, har sagt det blir inga nya jobb med fonderna. Kjell-Olof Feldt. Det har han har sagt att fonderna behövs för att vi ska kunna få nya jobb, bland annat inom den offentliga sektorn, och för att bevara de jobb som finns i industrin. Och eftersom ni har gjort av med 100 000 industrijobb så har vi en lång väg att gå för att komma tillbaka till läget som det var när vi lämnade över. Och de företag som ger goda vinster, Ulf Adelsohn, det är långt ifrån säkert att det betyder trygga jobb. Under de senaste åren har det i många fall betytt goda vinster. Det har varit fastighetsaffärer, spekulationsköp, valutautflöde och investeringar utomlands. Det är inte alls så att vinsten är någon garanti för sysselsättningen. Och däremot, en garanti för sysselsättningen är om de anställda sluter upp bakom företaget och vill att det ska gå bra också i framtiden. Ja, de anställda, ja. Men de får ju inte äga pengarna. De får ju inte besluta vad de vill göra. För det ska ju ske kollektiva former. De anställda får ju inte ens själva äga de pengar de avsätter. Det ska ju de fackliga företrädarna göra för dem. Och lägg märke till vad Kjell-Olof Feldt sa. Det blir inga nya jobb i industrin. Det har Sträng sagt och det höll du med om. Möjligen skulle de av någon anledning rädda de jobb som fanns. Då ska man tydligen gå in och rädda förlustföretag på gammalt god socialistiskt manér. Och dessutom sa du, de behövs för att skapa nya jobb i den offentliga sektorn. Det är det sista vi ska ha i Sverige nu, så är det jobb i den offentliga sektorn i stat och kommun. Det är näringslivet, i industrin vi behöver jobben. Och det är precis tvärt emot vad vi behöver som ni föreslår. Och slutreplik från Kjell-Olof Feldt och sen Olof Palme. Ja, då är det ett fantastiskt resultat som du har att redovisa vad det gäller nya jobb i industrin när vi har tappat 100 000. Men låt oss se på löntagarna. Du säger att de får inte äga någonting,
De får inte vara med och bestämma. Men du tänker inte ge dem någon som helst möjlighet att påverka sin egen situation. Det enda du vill ge dem, det är Arbetsgivareföreningens besked. Sänk lönerna så vinsterna kan höjas. Och det beskedet, det skapar inte det samarbetsklimat som vi med nödvändighet måste ha under de kommande åren. Om industrin ska överleva och om löntagarna ska känna att det lönar sig för dem att satsa på de företag som ska vara framtidens. Olof Palme och därefter Ola Ullsten har jag på talarlistan. Återigen en ganska intressant replik av honom. Vad Gunnar Sträng har sagt är att vi måste klara det totala antalet industrijobb. Utan löntagarfonder så fortsätter det här raset när vi har tappat 160 000 industrijobb sedan 56. För det andra så visar det sig att ni står fortfarande totalt splittrade i skattefrågan. Så om en borgerlig seger så börjar ånyo det stora grälet. För det tredje så visar det sig att den här procenten som man skulle avstå till löntagarfonder, den skulle ju aldrig löntagarna få se röken av enligt er tanke, utan den skulle gå till arbetsgivarna istället. Och för det fjärde så står det totalt utan alternativ när det gäller att klara framtidsproblemen långtidigt i Sverige. Ni vill ha bara konfrontation med arbetare och tjänstemän. Vi vill samarbeta. Men låt mig få göra lite principiellt till det här. Fälldin har ju tjatat på mig, jag ska tala om varför jag är socialist. Och jag är demokratisk socialism. Med stolthet och med glädje. Jag blev det när jag for omkring i Indien och såg den fruktansvärda fattigdomen. Fast en del var oerhört rika. När jag for runt och såg en ännu mer förnedrande fattigdom på sätt och vis i Förenta Staterna. När jag som mycket ung kom öga med öga med kommunismens ofrihet och förtryck och människoförföljelse i kommuniststaterna. När jag kom till nazisternas koncentrationsläger och fick se dödslisterna på socialdemokrater och fackföreningsmän. Jag blev det när jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som bröt marken för demokratin i Sverige. När jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som lyft landet ur fattigdom och arbetslöshet med 30-talets krispolitik. Och när jag själv fick vara med och arbeta för ATP och fick möta de privilegierade socialismkampanjer när vanliga löntagare ville trycka sin ålderdom, för det var det ni höll på med då. Jag blev under många år av samarbete med Tage Erlander då jag lärde mig vad demokrati och humanism är. Och med nära vänner som Willy Brandt, Bruno Kreisky och Trygve Blatteli som riskerar livet i kampen för människovärdet. Men viktigare är, jag bestyrks i min övertygelse när jag ser ut över världen. När jag ser krigen och kapprustningen och massarbetslösheten och klyftorna mellan människor. Jag bestyrks i min övertygelse när jag i vårt eget land ser orättvisorna öka, arbetslösheten tillta, spekulation och fiffel gripa kring sig. När jag ser hur högerpolitiken i land efter land driver ut människor i arbetslöshet, slår sönder tryggheten, men ändå inte löser de ekonomiska problemen. Och när jag ser in i den framtid de borgerliga tydligen har att erbjuda, där löntagarna ska bli fattigare och de rika rikare, där den sociala tryggheten blir bräckligare och lyxbåtarna fler, där solidariteten blir svagare och egoismen starkare, där de starka kan ta för sig och de svaga får ta skeden i vacker hand. Visst är jag demokratisk socialist. Jag är det med stolthet över vad denna demokratiska socialism har uträttat i vårt land. Jag är det med glädje, för jag vet att vi har viktiga arbetsuppgifter framför oss efter det borgerliga vanstyrets år. Och med tillförsikt. För nu vet människorna vad som händer med jobben och tryggheten och stabiliteten när högerkrafterna får ansvaret. Och är det på sätt och vis med ett roat leende. För jag vet att den moderna svenska historien är full med värdefulla reformer som ni har skildrat som elak socialism. Men sen slåss ni om att ta äran av reformerna när människorna fått erfarenhet vad de betyder.
Visst, Fälldin och Ullsten, är jag demokratisk socialism. Som Branting när han genomförde rösträtten. Som Per Albin när han bekämpade arbetslösheten på 30-talet och talade om folkhemmet. Som Erlander när han byggde ut den sociala tryggheten, ATP. För det handlar om solidaritet och omtanke människor emellan. Och vad är egentligen Fälldin? Ja, på detta följer det repliker förstås. Det är Torbjörn Fälldin, Ulf Adelsson och Ola Ullsten. Torbjörn Fälldin. En sånt här exempel på extra turer. Man kan läsa i dokumenten att löntagarna skulle avstå lön för att släppa pengar till fonderna. Nu säger Olof Palme, det är inte löntagarna som ska avstå lön, det här får företagen betala. Jo, resonemanget blir ju det eftersom att om man inte tar och inför löntagarfonder så skulle de här pengarna, den där procenten, hamna i företagarnas fickor. Jag har Olof Palme, ja det var ju vad du nyss sa, jag har Olof Palme den största respekt för det internationella engagemang du har. Men att efter allt det du har sett runt om i världen så drar du slutsatsen att vi i Sverige av alla länder skulle införa socialismen när vi har kunnat bygga upp ett av världens bästa välstånd och har bland den bästa fördelning av detta välstånd som står att finna i hela världen. Olof Palme. Vilken egendomlig slutsats. Olof Palme. Ja, för det första så att om det inte blir löntagarfonder så ska man inte tro att löntagarna får ett ruttet lingon mer, utan det vill ju arbetsgivarna ta hand. Det hörde du inte på. För det andra, när du nu fäktar med socialismen. Jo, bland det fina vi har i Sverige är ATP. Och jag minns när du som ung riksdagsman slogs halvt fördärvad mot ATP med argumentet att detta var en förfärlig socialism. Du är en efterhandssocialist, Torbjörn Fälldin. Och fortsätt med det nu. Torbjörn Fälldin. Vad jag slogs för i ATP-striden, det var att jag tyckte att det ur jämlikhetssynpunkt hade varit bättre att vi radikalt hade höjt folkpensionen lika för alla. Men ni socialdemokrater införde ett system där pensionen ska stå i relation till lönen. Det var det vi slogs om. Men återigen, delar du alltså Wigforss uppfattning att det här förslaget syftar till att upphäva enskild företagsamhet i hittillsvarande mening? Att ta in Wigforss som vi ändå avled för 5 år sedan i den aktuella löntagarfondsdebatten är ändå lite långsökt. Och det är lika långsökt som din romantiska skildring av vad Centern vill. Ni ville inte ge arbetarna pensionsrätt, det var så enkelt var det. Och sen, om vi vinner valet, vi socialdemokrater, vi hoppas göra, så kommer jag att inbjuda dig till förhandlingar om löntagarfonder. Och du är hjärtligt välkommen, så får vi höra vad du säger i sak. Ulf Adelsson, replik till Olof Palme. Vad du glömmer, Olof Palme, är att i ATP-striden stod män som exempelvis Assar Lindbeck och Agne Gustafsson på dina barrikader. Assar Lindbeck har till och med lämnat partiet inför hotet om löntagarfonder. Men det är svårt att få en debatt, för att jag ska säga, du håller ju inlägg som är så långa kanske att... Jag ska fråga dig en enda sak. Vad jag kunde förstå så sa du i klartext att det blir inga nya industrijobb med fonderna. Det blir inga nya industrijobb. Precis som Kjell-Olof Feldt och som Gunnar Sträng. Det är bara en fråga om att slå vakt om de jobb som finns och få jobb i den offentliga sektorn. Då betyder det att här ska allihop avstå 1% av lönen, för det är det det gäller. 1% av lönen för att slänga pengar efter företag som går med förlust. Är det det ni menar? Du måste ha drabbats av nästan en härdsmälta. Får jag fråga, vad vi säger är att den teknologiska utvecklingen går ju så snabbt så att den ersätter en massa jobb. Och därför försvinner industrijobb med rask takt om man inte satsar djärvt framåt. Och i den meningen kan löntagarfonder skaffa väldigt många nya jobb. Och sen, när du svepande bara säger att inga nya jobb i den offentliga sektorn, det är besked till alla de kvinnor som söker jobb där. Det är besked till alla de gamla som behöver omvårdnad
och de sjuka som behöver omvårdnad. Och det är en, tycker jag, en ganska brutal människouppfattning. Ulf Andersson. Vi ska inte ta till sådana känslotermer nu utan försöka tala lite i sak, Olof Palme. Det blir inga nya jobb i industrin. Det sa Sträng och det sa Kjell-Olof Feldt och det sa du i ditt förra inlägg. Nu ändrade du dig och kom med sådana här som härdsmältor. Det var vad du sa. Och jag säger, och vi står för det, vi moderater, att vi måste ha jobb i industrin och inte i den offentliga sektorn. Sverige har idag västvärldens största offentliga sektor. Det är därför vi har sådana problem. Det är därför industrin bågnar under trycket och inte får plats i den svenska ekonomin. Ni har inget program. Ni har inget program. Ni har bara löntagarfonder. Ni vill låna mer. Ni vägrar att spara. Det är allt ni vill. Låna mer utomlands. Ni vägrar att spara och kräver att de enskilda, de som sitter hemma i sina vardagsrum, de ska spara för att ni ska kunna höja skatter. Olof Palme. Du hör uppenbarligen inte på. Både Gunnar Sträng och jag och Kjell-Olof Feldt har sagt att det totala antalet jobb i industrin må hända inte kan öka till följd av datoriseringen och den snabba tekniska utvecklingen. Men genom en djärv satsning på framtidsinvesteringar kan vi hålla nivån av industrijobb oförändrad och slippa det ras i industrijobb som har inträtt under den borgerliga tiden. Och då får vi också råd att öka antalet jobb i de offentliga sektorn som så oerhört väl behövs för att ta hand om våra äldre, för att ta hand om våra sjuka. Och nu har ni sagt att det tänker Moderaterna säga nej till. Och du må bara tycka att det är känslomässigt, men det är ett oerhört brutalt besked till de äldre och till de sjuka i det här samhället. Ola Ullsten, replik till Olof Palme. Olof Palme, det här har inte med de äldre och de sjuka att göra. Utan det här har med frågan om vilket ekonomiskt system vi ska ha i Sverige. Du talade här nyss om det fina bland det som finns i Sverige. Får jag säga att till det fina som finns i Sverige hör just den socialt inriktade marknadsekonomin. Som vi har kunnat tillsammans bygga det svenska välfärdet på. Ett ekonomiskt system som har visat sig vara effektivare än alla andra. Och som hittills har visat sig vara det enda som är förenligt med demokrati. Av vilket skäl vill ni nu ändra på det systemet? Och för andra vill jag gärna ha svar på frågan, om ni nu inte får något stöd, vilket är helt uppenbart ifrån de icke-socialistiska partierna, tänker ni genomföra det systemet ensamma tillsammans med kommunisterna? Olof Palme. Detta ekonomiska system fungerade utomordentligt under den socialdemokratiska regeringen. Det går dåligt sedan ni kom till. Vi vill inte avskaffa det. Vi vill utveckla detta system, som vi alltid har gjort. Och vi kommer inbjuda er. Varför? Jag menar, om tre, vi kommer inbjuda er. Ställ upp då. Om tre år får väljarna säga, blir det ett bra system eller blir det inte? Men ni flyr ju till diskussion om det här. För ni kan ju inte diskutera arbetslösheten, de sociala nedskärningarna, den splittringen inom borgerligheten. Ta det lugnt. Och kom till förhandlingsbordet. Vill ni inte diskutera Sveriges framtid en gång? Jo, vi diskuterar hemskt gärna Sveriges framtid. Jag har i den här debatten nöjt mig med att ställa en fråga till Socialdemokraterna om en mycket nära framtid. Den som har att göra med hur ni ska betala i den budget som ska börja jobbas med på måndag. De cirka 10-12 miljarder som ni har lovat ut. Det är den fråga som har med den nära framtiden att göra. Sen måste jag ändå fortsätta att fråga, vad är det som får dig att tro att de här djärva satsningarna som måste göras för att rädda framtidens jobb skulle bli klokare, riktigare genom att man lät politiker i några slags halvdemokratiskt valda fondstyrelser besluta över dem istället för att låta som nu den socialt inriktade marknadsekonomin fungera? Företagen skulle skötas av företagsstyrelser. Och visst, det här ändrar ju inte marknadsekonomin i och för sig. Det utvecklar blandekonomin. Men jag kan inte förstå. Här säger vi. Kom till förhandlingsbordet. Låt oss då diskutera det här. Vi har ju sagt att vi är öppna och vi önskar en bred lösning. Och sen får väljarna då 85 och 88 ta ställning till. Blev det ett bra förslag? Men inför denna utsträckta hand så säger ni bara, nej, vi sitter och tjura. För problemet är ju detta. Att vi klarar inte Sveriges framtid om inte vanliga arbetare och tjänstemän får vara med
och känna att vi är med och bygger någonting. Och då kan vi inte bara säga slå vakt om de gamla kapitalägarna och ta konfrontation med arbetare och tjänstemän. Vi vill bryta nya vägar till ett brett samförstånd i Sverige. Det är socialdemokratins linje. Ola Ullsten har ordet och efter det har jag Torbjörn Fälldin på talarlistan. Ola Ullsten, varsågod. Jag är ledsen att tvingas säga det, men trots idoga försök så får vi alltså inte något besked från Socialdemokraterna. Hur har ni tänkt betala alla de reformer ni har åkt runt i den här valrörelsen och lovat väljarna? Vi har ännu inget besked om det. Men vi har ju börjat få lite grann besked när det gäller de här löntagarfonderna. Varje fall så långt att det är LOs och SAPs löntagarfonder som nu ska genomföras. Jag lyssnade med stort intresse på den utfrågning som var med Olof Palme i tv för en tid sedan. Då du fick frågan om de här fackliga produktionsavgiften. Alltså en sorts skatt som på något vis i ett slag skulle göra alla till medlemmar av facket och avgiften ska betalas via skattsedel. Det finns ju, som du vet och som jag tror Torbjörn Fälldin också påminner om, organisationsklausuler som innebär avtal mellan LO och arbetsgivarna som går ut på att man bara anställer på det området LO-medlemmar. Ovanpå det så finns det en kollektivanslutning som bekant som innebär att alla som är LO-medlemmar blir anslutna till det socialdemokratiska partiet. Och nu vill man alltså att facket och kapitalet ska växa samman i de här löntagarfonderna. Och då vill jag verkligen fråga, vad är det för slags samhälle som man i så fall skapar? Hur mycket svängrum blir det för den enskilda människan i detta monopolsamhälle? Det är en fråga som jag tycker att man måste få ett svar på. Och innan jag får det så vill jag säga att den sortens samhälle som skapas av alla de här olika åtgärderna, som ju är uttryck för vad socialdemokratin önskar, även om man säger att man vill förhandla om det. Det är så långt bort ifrån den liberala idén om att sätta människan, den enskilda människan, i centrum som man överhuvudtaget kan komma. Lars Werner har begärt replik. Jag har ju försökt få besked här utav de borgerliga partierna ikväll om hur ni vill minska maktkoncentrationen. Det går uppenbarligen inte och det är avslöjande därför att ni vill naturligtvis inte minska den. Får jag då istället ta upp en annan fråga när jag hör Ola Ullsten som i likhet med Torbjörn Fälldin talar om vad bra det har blivit. Vad bra det har varit för de arbetslösa, de handikappade. Får jag ta de handikappade? Delar ni den här utredningen som handikapprörelsen har gjort, som Karin Ahrland har skrivit under, som förre socialministern Rune Gustafsson har skrivit under? Är ni överens om detta handlingsprogram eller delar ni inte deras uppfattning? Det kan ni väl svara på ändå. Ola Ullsten, vill du svara? Ja, jag vet inte exakt vad det är som Lars Werner talar om för handlingsprogram. Vi har själva inte bara skrivit under handlingsprogram, vi har genomfört handlingsprogram för de handikappade. Som har inneburit, som jag sa före pausen, att vi idag satsar 35% i reda pengar mera än man gjorde för 4-5 år sedan. Det är ett konkret exempel på vad vi har velat göra för de handikappade. Och ett ganska bra exempel också, Lars Werner, på att allt tal om social nedrustning är ganska innehållslöst. Jag kan instämma i Ola Ullstens svar. Ni kan ju försöka övertyga de handikappade om det, därför att ni har ju kommit på kollisionskurs med de handikappade. Om man tittar på vad ni har gjort så är hälften, betydligt mer än hälften av de här ökade insatserna på handikappområdet, det beror ju på penningvärdeförsämringen. Och praktiskt taget allt det som återstår, det beror på att vi har fått 60 000 nya förtidspensionärer. Dessutom har staten övertagit samhällsföretag från landstingen. Alltså vad ni skryter med utgifter som beror på att ni inte har gjort ett enda dugg åt utslagningen av de handikappade från arbetsmarknaden. Det är också betecknande för den inställning ni har till de handikappade. Ni sitter och skryter om att ni har gjort så mycket för arbetslösheten. Ni har gjort så mycket för pensionärerna. Ni har gjort så mycket för de handikappade. Det är ju de grupperna ni har attackerat under de här åren ni har suttit i regeringsställning. Det är de svagaste grupperna i samhället ni attackerar.
Ola Ullsten. Det är nu faktiskt på det viset att vi har räknat in att det har blivit flera handikappade. Vi har räknat in inflationen. Vi har ändå kommit fram till att insatserna visserligen är otillräckliga. Jag skulle vilja göra väldigt mycket mer för de handikappade. Men det innebär ändå en real förbättring på 35%. Men när jag ändå har ordet i replik med Lars Werner så kanske jag kan påminna om min fråga tidigare ikväll. Kan du ge mig ett exempel på ett land där man har kunnat förena kommunismen och friheten? Ja, Lars Werner har ingen tid att svara på det. Och det är Torbjörn Feldin som står på talarlistan. Och sen kommer Lars Werner. Får jag börja med att påminna tittare och lyssnare om att Olof Palme menar att jag inte får citera Ernst Wigforss därför att han är död. Hur ofta citerar inte Olof Palme själv Ernst Wigforss när han ska tala i ideologiska principiella frågor? Och fakta kvarstår att Ernst Wigforss sa att förslaget syftar i övrigt till att upphäva enskild företagsamhet i hittillsvarande mening. Och det är alltså en inbjudan då till en icke-socialist att sätta sig ner och förhandla om att införa socialismen i Sverige. En socialism som ska leda till att enskild företagsamhet ska upphöra. Olof Palme, du måste inse att det är orimligt att kalla detta en utsträckt hand. Det är ju, för att tala vanlig svenska, egentligen en örfil som ni vill dela ut åt alla som tror på den privata företagsamhetens värde för produktion, sysselsättning i ett land som vårt. Men sanningen om de här löntagarfonderna är ju ändå att löntagarna ska avstå en del av vad de eljest hade kunnat få i löneökning. Det har ni i alla fall sagt i era dokument. Sanningen är att kommuner och landsting kommer att undandras skatteunderlag i en oerhörd utsträckning. Ni ojar er över det här skattefondssparandet som idag ger 2 nya miljarder per år till riskvilliga kapitalet. Men det skattebortfall det skulle bli fråga om man ginge löntagarfondsvägen är ju dramatiskt mycket större och skulle drabba inte bara stat och kommuner, det skulle också drabba vårt socialförsäkringssystem eftersom att det bortfallet inte längre vore avgiftsgrundande. Sanningen är att med er uppläggning så skulle de mindre företagen få avstå resurser till förmån för de stora utan att få något igen. Sanningen är att till och med kyrka och frikyrka skulle få avstå stora belopp till dessa löntagarfonder utan att få någonting igen. Ja, det är ju så löntagarfonder kommer att verka för människor runt om i vårt land. Och det är det Socialdemokraterna är beredda att genomföra med en rösts majoritet. Och jag vill säga till er alla tittare, ta det säkra före det osäkra. Se till att socialdemokrater och kommunister inte får majoritet nu på söndag. Då vet vi att vi har en möjlighet att utveckla samhället i positiv mening. Sen sitter företrädare för socialdemokrater som gjorde ett stort nummer av medbestämmandelagen. Nu sitter ni här ikväll och säger att löntagarna är alldeles utan inflytande. Var det bara ett spel för galleriet då när ni genomförde medbestämmandelagen? Skatterna. Det har sagts mycket om skatterna i denna valrörelse. Och en förfärlig massa har sagts som har varit direkt felaktigt. Och därför är det viktigt att slå fast de viktiga principerna för skattereformen. Som 75% av riksdagen har beslutat om. 90% av inkomsttagarna tjänar idag inte över 110 000. Upp till 110 000 är marginalskatten högst 50%. Det gäller 90% av inkomsttagarna. De 10% som tjänar mer än 110 000 får kraftiga marginalskattelättnader de också. Och den totala skattesänkningen för dem blir ju mycket stor jämfört med den totala skattesänkningen för de som tjänar säg 50-60 000 kronor. För de här som tjänar mer än 110 000 kronor, men bara för dem, blir det begränsningar i avdragssystemet. Avdrag som gäller underskott. Underskottsavdrag. Trots att jag vet, just därför att jag vet att det har påståtts där ute,
att företagare inte skulle få dra av sina räntor, att de inte skulle få dra ut av sina övriga kostnader i rörelsen, så vill jag slå fast att detta är osanning. Detta är osanning. Nej då. Alla får i fortsättningen dra av alla kostnader, räntor och andra som hör hemma i rörelsen i företaget. Och därav framgår att den som vill höja skattelättnaderna ytterligare för den som tjänar över 110 000 kronor eller ändra avdragsreformen där, den lägger en ökande börda på de som tjänar under 110 000 kronor. Det här har då till exempel sagts att bönderna inte skulle få dra av sina kostnader och så vidare. Det är fel. Eftersom jag talar om jordbruk så vill jag då säga att under den här regeringen, under de regeringar som jag har lett, så har det nya jordbrukspolitiska beslutet inträtt. Det som satte stopp för att lägga ner en tredjedel av åkerjorden, det som gällde när Socialdemokraterna hade regeringsmakten. Vi har istället infört en jordförvärvslag som ger ungdomar en chans att skaffa sig egna gårdar till rimliga priser. Vi har upphävt möjligheten för bolag och spekulanter att köpa jordbruk. Vi har slagit fast att all åkermark ska brukas, att omläggningen av jordbrukspolitiken ska medverka till en bättre miljö- och resurshushållning. Och på tal om miljöfrågor. Miljöpolitiken har lagts om. Låt mig peka på några exempel. Energipolitiken, som är mycket viktig ur miljösynpunkt, har lagts om. Kärnkraften ska avskaffas. Vi ska introducera de inhemska energikällorna. Miljöskyddet har skärpts genom den nya miljöskyddslagen. Miljöstörande industri har ålagts att minska sina utsläpp. Förbudet mot lövslybekämpning i skogen har permanentats. Nya skärpta regler för bilavgaser har införts. Höga återvinningskrav på aluminiumburken. Skärpta straff för miljöbrott. Vi kan på det internationella planet börja notera framgångar i kampen mot försurningen genom aktivitet från den här regeringen. Vi har successivt kunnat gå över från reparerande till förebyggande åtgärder på miljöområdet. Jag förstår att alla miljöaktiva är ledsen liksom jag när socialdemokrater och moderater fäller kravet på att vi ska ha hårda krav också på de som eldar med kol i fortsättningen. Men vi återkommer med sådana krav och jag försäkrar, i fortsättningen som hittills kommer Centern att driva miljöfrågorna lika handfast som vi har gjort i alla tider. Lars Werner, replik. Jag tycker Fälldin kommer lite för lätt undan. För att ta den sista frågan. Innebär det att ni tänker ladda ännu fler kärnkraftsaggregat och svika ännu fler kärnkraftsmotståndare som ni har gjort i regeringsställning? Men får jag återkomma till arbetslösheten eftersom du inte svarar på det. Ni talar om att ni har gjort så mycket. Ni talar om att vi i internationell jämförelse ligger vi bra till i Sverige. Men tala om konkret, vad vill ni göra åt de 800 som hotas med att bli utan jobb i Kiruna till exempel? Vad vill ni göra åt den rekordhöga arbetslösheten? Därför att de nöjer sig ju inte med att ni säger att det är mycket värre i utlandet. Tala om konkret vad ni vill göra åt arbetslösheten. Torbjörn Fälldin. Jag trodde att Lars Werner var beredd att acceptera folkomröstningens utslag. Det hör till de demokratiska principerna. Det finns ingen högre instans än folket i en folkomröstning. De har gett sitt besked och det ska vi följa. Vad vi gör åt arbetslösheten, Lars Werner, till skillnad från er kommunister, för all del också socialdemokraterna som bara talar om den, så satsar vi med jämna mellanrum miljard efter miljard. Direkta arbetsmarknadspolitiska insatser, öka omskolningen. För ungdomarna har vi infört ungdomsplatser. Vi ökar intagningen i högskolan, vi ökar intagningen i gymnasieskolan. Det är konkreta åtgärder det, Lasse Werner, inte bara ordfyrverkeri. Det är ordfyrverkeri ni ägnar er åt när ni bara hänvisar till utlandet, när ni ingenting gör för de arbetslösa. För att först ta folkomröstningen, den gav till resultat högst 12 aggregat. Men sen sitter du och administrerar utbyggnaden av 11 och 12 som dessutom blir oerhört dyra. Det är ett svek mot kärnkraftsmotståndarna. Får jag sen säga när det gäller ungdomarna. Ni garanterade ungdomarna arbete och utbildning när ni kom i regeringsställning. Men ni gjorde tvärtom när ni kom dit. Det var kanske lite olyckligt att vi lovade det, sa Ullsten häromdagen.
Ni avskaffade beredskapsarbetena för de yngsta och ni började pruta på anslagen till skolan. Och det är därför det ser ut som det gör idag. Därför har vi 60 000 öppet arbetslösa ungdomar idag. Torbjörn Fälldin. Svaret är, omedelbart efter folkomröstningen så vände vi oss till de partier som stod för formuleringen högst 12 och sa: är ni verkligen envetna på att det ska vara just 12? För det där kommer att bli en dålig affär. Ja, det skulle vara just 12. Och det har alltså en riksdagsmajoritet lagt fast. Jag beklagar att man inte lät sig nöja med 10. Ja, Lars Werner har ingen mer replik men står på talarlistan och får fortsätta. Och efter honom Ulf Adelsson. Ja, det har blivit det nya för er i regeringen att ni beklagar. Fälldin beklagar att man byggde ut kärnkraften med 11 och 12. Ullsten beklagar den höga ungdomsarbetslösheten. Är det så att Ullsten, som ju en gång i tiden framstod som en av de stora jämställdhetsapostlarna, också beklagar att ni har svikit kvinnorna? Därför att det är ju rena hånet mot kvinnorna när ni från de borgerliga partierna talar om jämställdhet. Vad har ni åstadkommit under 6 år i regeringsställning? Arbetslösheten har ökat rekordartat. Allra snabbast har den ökat för kvinnorna. Daghemsutbyggnaden har stannat upp på de planer som riksdagen en gång beslöt. De har bara uppfyllts till drygt hälften. Genom att beskäla kommuner och landsting på pengar så har ni från regeringshåll fullt medvetet tillsammans med Ulf Adelssons moderater sett till att kvinnorna drabbas dubbelt. Den åtgärden har lett till att kvinnorna dels förlorar sina jobb, dels förlorar den sociala omsorgen, dels förlorar servicen som är en förutsättning för att kvinnorna ska kunna arbeta. Den här inställningen ni har från borgerligt håll till kvinnornas jämlikhet och deras rätt till eget arbete och försörjning, den kom till ett ganska öppenhjärtigt uttryck häromdagen i Svenska Dagbladets ledare. Kommentaren var: arbetslösheten orsakas till stor del av att kvinnorna går ut från hemmen och kräver förvärvsarbete. Ja, ni tittar, men det stod faktiskt så. Jag tycker att det är inte bara upprörande, det är rätt cyniskt. Det är en cynisk inställning till kvinnors berättigade och självklara krav på arbete. Istället för att anklaga samhällets ekonomiska och politiska makthavare som inte förmår att skapa jobb, så vänder man anklagelsen mot kvinnorna. De är oförskämda nog att gå ut och söka jobb. Det är ert fel att det är arbetslöshet. Det behövs en helt annan politik för att bereda marken för jämställdhet och för att ta tillvara kvinnornas rättigheter. En politik för att skapa flera jobb både inom industrin och den offentliga sektorn. Nu har Ulf Adelsson sagt här, inga nya jobb inom den offentliga sektorn. Nej, det har ni ju egentligen lyckats med, därför att där sjunker nu arbetstillfällena. Kommunerna håller på att bli vår nästa krisbransch, Ulf Adelsson. Kommunerna måste ju få pengar för att fullgöra sina skyldigheter så att vi kan få ordentlig utbyggnad utav daghem, fritidshem och att andra eftersatta sociala behov kan tillgodoses. Det behövs en plan för att korta arbetstiden till 6 timmar om dagen och den bör man påbörja omedelbart. Alla de här åtgärderna, det vore ju verkliga steg på vägen mot jämställdhet. Men detta har motarbetats utav de två regeringspartierna med Moderaternas aktiva stöd. Att de har gjort det är inte förvånande. Därför de har en reaktionär inställning till kvinnornas jämlikhet. Men Ullsten, som för många år sedan framstod som en kvinnokämpe, har svikit kvinnorna på den här punkten. Ola Ullsten, replik. Nej, jag förstår inte ett ord av det som Lars Werner säger. Jag har aldrig någonsin sagt att det är kvinnornas fel att de går ut och söker jobb. Jag tycker att det är bra att kvinnor går ut och söker jobb. Men framförallt tycker jag det är bra att vi under de här åren som Lars Werner beklagar har kunnat bereda plats på den svenska arbetsmarknaden för 244 000 fler kvinnor än tidigare. Det är resultat som talar mycket tydligare språk än de här allmänna, lite egendomliga påståendena som Lars Werner gör just nu. Ovanpå det så har vi för ungdomen, det var inget prat det här om ungdomsgarantin. Jag beklagar arbetslösheten, det är rätt. Och det var därför som vi till exempel har satsat på ungdomsgarantin, som innebär att man erbjuder ungdomar arbete, praktikplats eller fortsatt utbildning. Det är därför vi har satsat på ungdomsplatserna,
Det finns fortfarande lediga ungdomsplatser och vi vill bygga ut det systemet att gälla också 18, 19 och 20-åringarna. Vi har ungefär 7 miljarder kronor på arbetsmarknadspolitik för närvarande, vilket är mer i pengar även efter inflation än det var för att säga när vi tog över 1976. Det här är siffror, fakta som talar sitt allra tydligaste språk om att Lars Werner pratar i nattmössan helt enkelt. Jag förstår att det här är obehagligt att, jag höll på att säga Adelsson, men det är inte så stor skillnad på er. Nej, inte i sak, för ni bedriver samma politik. Vi har tre högerpartier numera. Men är det inte så här, Ola Ullsten, att när ni kom till makten, då hade vi inte 60 000 öppet arbetslösa ungdomar. Då gick inte ungdomar direkt från skolan ut i öppen arbetslöshet. Ni kallar till presskonferenser och säger att vi är bäst i världen, vi är världsmästare, därför att det är mycket värre utomlands. Träffar ni aldrig några ungdomar? Har ni aldrig några ungdomar alldeles inpå er som påminner er om att de nöjer sig inte med det svaret? De ungdomar jag träffar, de tycker att det är cyniskt. Ola, jag träffar väldigt många ungdomar och de vet att vartannat industrijobb i Sverige hänger på att vi kan exportera. De inser att man måste jämföra med omvärlden. Man kan inte se Sverige som en isolerad ö. Och därför så är det av betydelse att kunna säga att vi idag har en arbetslöshet som bara är en tredjedel av omvärldens. Det är inte för att trösta några som är utan jobb, men det är för att visa att den ambition som vi har haft att ge alla sysselsättning, den har inte bara varit en ambition, den har också i väldigt stor utsträckning och i större utsträckning än hos andra länder kunnat infrias. Ulf Adelsson har ordet. Ni som sitter där hemma tycker kanske att det är lite debatt. Det beror på att Socialdemokraterna begär aldrig replik när någon av oss talar, för att då får de inte sista ordet. Utan de ser hela tiden till att det är tvärtom, och det är det som gör att det kanske blir lite debatt. Och ni får ursäkta om inläggen därför blir lite längre. Men vi vill ju inte varje gång att Socialdemokraterna ska få sista ordet. Ni har säkert undrat varför. Det beror på att de använder den tekniken. Men de är målmedvetna. De är målmedvetna i ett annat sammanhang också. Mycket målmedvetna. Och jag ska tala om att på område efter område vill Socialdemokraterna minska ditt inflytande, och de vill öka inflytandet för politiker, för fack och organisationer. Ta bostadssidan. De vill inte att du ska få äga din bostad eller din lägenhet. De vill inte att de kommunala bostäderna ska kunna göras om till bostadsrätter så att man får äga bostadsrätter. De vill inte att du själv ska påverka din hyra. Det ska hyresgästföreningen göra och så vidare. Se på vårdsidan. Privatläkare är dåligt, trots att de är billigare för samhället ofta och bättre för många patienter. Nej, offentligt anställda ska det vara. Likadant tandläkarna. Privat tandvård är dåligt. Folktandvård är bra, trots att den ofta är mycket dyrare. Likadant med daghemmen. Kommunala dagis ska gynnas. Privata dagis eller föräldrar som själva vill ta hand om sina barn, de får inte ett öre. Kollektiv, kommunal fostran ska det vara. Institutioner, det är det gäller. Det är deras önskan. Likadant skolan. Enskilda skolor bekämpas. Enbart det offentliga är värt att stödja. Anna-Greta Leijon, som kan bli statsråd om svenska folket ger Socialdemokraterna segern på söndag. Hon säger så här: i ett längre perspektiv medför en kraftig ökning av den offentliga sektorn, just det man alltså håller på med, att det kapitalistiska systemet blir omöjligt. Vi har slagit in på en väg mot ett socialistiskt Sverige. Fonderna, de är en logisk fortsättning på det här. På denna nya, unga, socialdemokratiska generations och dess strävan. Vi ger mer makt till fack och politiker. Dina sparpengar, de ska ägas av andra. Makten ska användas av andra. Av facklig och politisk överhet. Det är socialism och ingenting annat. Varför, Olof Palme, vill du göra Sverige socialistiskt där det misslyckats i alla andra länder? Och om nu dessa fonder vore såna överdängare på att sköta företag, varför satsar inte facket sina pengar bättre? Se på BPA, se på Aftonbladet. Det är verkligen inte några bra exempel. Nu får vi inga besked av er. Ni svarar inte på några frågor, det vet jag. Men vi ska komma ihåg en sak.
Och det är att socialdemokratisk skattepolitik har alltid lett till högre skatter. Och det här är den andra och sista plansch jag har med mig. Här kan ni se hur skattetrycket i Sverige steg under en tid Olof Palme var statsminister. Sen kom regimskiftet 76. Då har det legat still. Och då har ändå mängder av kommuner höjt skatten, särskilt de där ni har majoritet, medan staten faktiskt sänkt skatten. Så här ser kurvorna ut framöver. Är det det ni vill ha? Lars Werner, replik. Andersson talar ju mycket om frihet och valfrihet. Får jag ställa tre korta frågor? Vilken valfrihet, Ulf Adelsohn, har de arbetslösa som kapitalismens system har berövat deras jobb? Vilken valfrihet har pensionärerna som i många fall ska dra sig fram på dåliga pensioner? Vilken valfrihet har alla de som har slagits ut och invalidiserats utan den människofientliga kapitalismen? Ingen replik. Det är Kjell-Olof Feldt som har ordet och därefter Olof Palme. Ulf Adelsohn påstår att skattetrycket under den borgerliga tiden har legat oförändrat. Men hur kan det då komma sig att ni har, bara under en tid Moderaterna satt i alla de här regeringarna, så höjdes 74 skatter. Och skattetrycket har stigit. Den där kurvan måste ha ritats av någon som inte helt har ögon och händer i styr. Men den andra skattefrågan som har varit aktuell ikväll, där nu har Fälldin och Ullsten gett besked. De står fast vid skatteuppgörelsen. Du har varit ohyggligt talför här i månader om denna skatteuppgörelse som du har bekrigat och förtalat och bekämpat. Varför tiger du ikväll? Kan du inte ge besked var Moderaterna står? Accepterar ni uppgörelsen eller kommer ni att kräva att den rivs upp om ni ska ta med de här båda småpartierna i mitten i er nästa regering, om det blir någon sådan? Sedan, när det gäller arbetslöshet, så måste man komma ihåg att mer än varannan arbetslös idag är kvinna. Och många, många fler kvinnor kommer att bli arbetslösa om den borgerliga politiken får fortsätta. Nu har vi hört av Adelsohn, utan invändningar från Fälldin och Ullsten, att man vill sätta stopp för all utbyggnad och all förbättring av statens, kommunernas och landstingens service till medborgarna. Och eftersom det är här som många kvinnor jobbar, inom vård, utbildning, service och kontor, så innebär det helt enkelt att kvinnors möjligheter till arbete försämras drastiskt. Och mycket riktigt är också arbetslösheten bland unga flickor den allra högsta. Indragning av pengar från kommunerna som man har sysslat med har redan lett till att antalet anställda till och med börjar minska mellan mars 81 och mars 82 med 1500 personer. Det är något mycket allvarligt som händer. Det hotar hela den utveckling som skett när det gäller kvinnors frigörelse. Idag förvärvsarbetar en stor majoritet av kvinnorna, också småbarnsmammorna, hel eller deltid. Ändå vill fler ha jobb. Det visar att rätten till arbete är lika viktig för kvinnor som för män. Att ha ett förvärvsarbete innebär inte bara ekonomiskt oberoende. Det är också ökad frihet och gemenskap i arbetslivet. Arbetslösheten berövar alla det. Den gröper ur självkänslan. Dagarna blir långa när man ska vänta på någonting som man inte alls kan påverka. Och situationen blir ännu svårare när familjernas ekonomi hotas av priser och hyror som bara ökar, bostadsbidrag som minskar, sämre trygghet vid sjukdom. Med nedskärningspolitik blir till exempel Ola Ullstens tal om frigörelse och valfrihet för kvinnorna tomma fraser. Socialdemokratin kommer att sätta rätten till arbete i centrum för politiken. Men då måste vi också skapa förutsättningar för att den rätten ska kunna utnyttjas också av kvinnorna. Det betyder en tillräcklig och bra barnomsorg, både för de mindre barnen och de som har börjat skolan. Det betyder en utbyggd kollektivtrafik och en bra samhällsservice. Nedskärningspolitiken skjuter också målet om 6 timmars arbetsdag till en avlägsen framtid. Ska vi kunna förkorta arbetstiden? Ska vi kunna förverkliga visionen om ett samhälle där vi har mer tid för hem och barn? Då krävs att alla har arbete, att vi har ekonomisk tillväxt. Men då måste vi vända dagens utveckling, lägga om kursen för den ekonomiska politiken. Och det är socialdemokratins uppgift.
Lars Werner har begärt replik. Förlåt, jag ska bara tala om att också Ola Ullsten och Torbjörn Feldin ska ha replik. Varsågod. Får jag bara fråga, eftersom det frågas vilka som står fast vid skatteuppgörelsen. VPK är motståndare till den här skatteuppgörelsen som har träffats mellan mitten och Socialdemokraterna därför att den missgynnar låg- och mellaninkomsttagarna och gynnar höginkomsttagarna i motsvarande grad. Får jag fråga Kjell-Olof Feldt, en av förutsättningarna för den här uppgörelsen har ju varit att de lågavlönade ska kompenseras i avtalsrörelsen. Om de icke får kompensation i avtalsrörelsen som LO-företrädare tror är omöjligt, tänker ni då riva upp skatteuppgörelsen? Gäller den då i fortsättningen? Det finns riksdagsbeslut på att om inte fördelningen av löneutrymmet de närmaste åren blir så att det sker till de lägre avlönades förmån, då kan den här uppgörelsen, den här reformen rivas upp. Ola Ullsten, replik till Kjell-Olof Feldt. Ja, Kolpara, det är alldeles rätt som Kjell-Olof Feldt säger att kvinnor drabbas hårdare än män när det blir arbetslöshet. Och det är därför som de har så mycket större anledning att vara oroliga inför den ekonomiska politik som du rekommenderar. För den kommer med nödvändighet, enligt praktiskt taget alla experter och internationella organisationer, att leda just till ökad arbetslöshet i Sverige. Ja, du kunde möjligen ha någon eget bevis för detta påstående. Sanningen är att stoppar man utbyggnaden totalt av den samhällsservicen i Sverige, för man dessutom en sån politik så att industrin går på halvfart, då är det garanterat att det blir arbetslöshet. Och det är precis det som inträffar nu under er regeringstid. Vänder vi på det här på det sätt vi tänker oss göra, då kommer det att vara möjligt att öka jobben på både den privata och den offentliga sektorn. För då får vi inkomster och resurser att göra det. Ja, det är så att använder man alla pengar man har, alla resurser som finns till konsumtion, offentlig och privat istället för investeringar, då blir det färre jobb. Och det är den politiken ni rekommenderar. Nej. Det är ett hot mot inte minst just kvinnorna. Nej, det enda insats vi vill göra där vi kan tänka oss att låna pengar, det är att bygga ut näringslivet, bygga ut de produktiva tillgångarna. Alla pengar vi ska satsa ska gå till samhällsbyggande. Ja, precis samma pengar som ni idag använder bara för att skapa arbetslöshet och tillbakagång. Torbjörn Feldin, replik till Kjell-Olof Feldt. Jag får instämma i vad Ola Ullsten sa och så tillägga med en fråga till dig, Kjell-Olof Feldt. Ge mig ett enda exempel på att höjd moms och höjda pålager på näringslivet har gett fler jobb. Ge mig ett sådant exempel. Nej, men det vi ska göra för den höjda momsen, det vi ska göra, det gäller 0,5% höjning av arbetsgivaravgiften. Det är att använda pengar för investeringar som tillför näringslivet produktion, nya order och nya jobb. Hur många gånger kan ni använda samma pengar? De där har ni ju sagt ska ni använda för att betala de upprivna besparingsbesluten. Men här är det ju frågan om en lång rad ni ska göra därutöver. Hur mycket momshöjning är det? Hur mycket höjda arbetsgivaravgifter är det? Jo, men Feldin, om det är så att vi använder momshöjningen för att klara de sjuka, de arbetslösa och pensionärerna, då finns pengarna kvar i ekonomin. Då berövar det inte företag och efterfrågan och marknad. Lägger vi därtill till en ordentlig investeringsinsats, då får vi fart på ekonomin. Olof Palme, orden. De borgerliga partierna är egentligen bara överens om en sak. Det är att vara emot socialdemokratin. För 3 år sedan så satt, eller 6 år sedan så satt, det var ganska ens emot oss. Men sen när det skulle regera, då brakade det ihop. Då blev det långbänkar och kriser. För 3 år sedan så satt ni och var ganska överens mot socialdemokratin. Men efter något år eller två så brakade det ihop igen. Så blev det, om inte långbänkar en gång, men i alla fall regeringskriser och kiv och split. Dessa borgerliga partiers oförmåga att regera har åsamkat landet stor skada under de gångna åren. Och nu är det likadant. Ni håller någorlunda borgfred här ikväll. Men djupt oeniga är ni i sak. Ni är inte överens om vem som ska bli regeringschef. Ni är inte överens om det ska bli trepartiregering eller tvåpartiregering eller till och med en moderat enpartiregering. Ni är oense om viktiga sakfrågor som ni måste ta itu med omedelbart. Bostäder, sysselsättning, nedskärningar i budgeten. Ni träter om skolan. Det här, jag menar, blockbetygen är ju en makaber dans. Hur ska det kunna bli ordning i skolan om det inte ens är ordning på skolministrarna? Ni träter om familjepolitik och till och med utrikespolitiken är ni överens om. Och så tillägger jag nu skattefrågan. De 3 borgerliga partier som sitter här ikväll,
är i själva verket så oense att Gösta Bohman hotat med nyval med en gång om det blir en borgerlig majoritet. Efter ett par veckor så blir det nyval. Hemska tanke. Denna träta skulle alltså bryta ut samtidigt som arbetslösheten stiger snabbare än någonsin och som landet nära nog förblöder i den ekonomiska krisen. Men ikväll ligger till exempel Ola Ullsten platt som en fisk inför högervågen, framvågar inte annat, tyvärr. Den svaga och splittrade borgerliga regeringarna har blivit något av vårt lands största samhällsproblem. Det problemet kan nu väljare lösa nu på söndag genom att rösta fram en socialdemokratisk regering. Ola, förlåt, vill du ha replik? Varsågod. Tala om vilka konkreta projekt det är ni ska sätta igång, Olof Palme. Tala om hur ni skaffar pengar till dessa konkreta projekt. Vill du svara? Du har en minut och en sekund. Jag talade om regeringsfrågan. Och Adelsson har ju sagt att blir de störst, det är de som ska leda oppositionen. Det är de som ska leda regeringen. Det var inte mycket för Hulken, höll jag på att säga. Men tala om hur ställer du till det? Ja, men det är faktiskt rimligt att fråga dig om den politik ni tänker föra mera konkret. Du ska ju inte använda all tid till att kritisera andra. Nej, men nyss svarade ju Kjell-Olof på frågor om detta. Men när det gäller regeringsfrågan, då var det märkbart tystlåten. Ola Ullsten. Ja, han sitter ju till höger om mig här, landets statsminister, så jag vet inte riktigt vad det är som Olof Palme frågar efter. Men jag tänkte faktiskt ta upp en helt annan sak. Det är viktigt att vi har en bra skola. Det är också riktigt att säga att mycket i den skola vi har är bra. Vi har intresserade och kunniga elever. Vi har engagerade lärare. Vi har bra läromedel. Vi har fina skolor. Men det finns också mycket som oroar oss, antingen vi är föräldrar, lärare eller elever. Det är för många som lämnar skolan utan att ha lärt sig de grundläggande kunskaperna att läsa och räkna och skriva. Många upplever också att det betygssystem vi har idag är orättvist. I höst så ökar valfriheten på högstadiet. Man satsar mera just på de grundläggande kunskaperna att lära sig läsa, skriva och räkna genom de direktiv som finns i den nya läroplanen. Det blir mindre centralstyrning, mera att säga till om för de som arbetar ute i skolan. Det är viktigt också att vi får behålla betygen. Lärarna vill ha betygen kvar, eleverna vill ha betygen kvar, föräldrarna vill ha betygen kvar, både på högstadiet och i gymnasiet. Det är också viktigt, tycker jag, att flera gymnasister får plats i den högre undervisningen. Vi har redan höjt kvoten för de som har gymnasieexamen 3 år bakom sig till 30%. Den andelen bör enligt Folkpartiets mening höjas till 50%. Annars så blir det för många elever, även med de högsta eller nästan högsta betygen, som helt enkelt inte kommer in. Det måste löna sig att arbeta också för gymnasister, också för de som gör det i skolan. Det är Lars Werner som har ordet. Det finns en fråga som inte har varit med så mycket i valrörelsen. Det är frågan om miljön. Det är en viktig fråga därför vi har kommit i ett läge då hela vår värld utsätts för växande hot genom den tilltagande förstörelsen av miljön. Det svenska kärnkraftsprogrammet är det mest omfattande i världen. Det har varit svårt att få en diskussion om de här frågorna i valrörelsen. Men vi måste ju ändå se längre än till 2 eller 3 valperioder. Därför det system vi tvingar fram, som vi har, det tvingar fram ett fortsatt slöseri med resurser och tilltagande förgiftning, både av natur och människor. Vi måste ju inse att om vi tanklöst fortsätter den här vägen, så drabbas kommande generationer hårt och det blir svårt för dem att existera drägligt. Därför måste vi lära oss att bruka naturens tillgångar utan att förbruka naturen. Vi måste lära oss att hushålla, vi måste lära oss att planera. Vi måste använda ekologisk och medicinsk kunskap i en sån hushållning som bland annat måste lyfta fram miljöfrågorna till deras riktiga plats bland övriga samhällsfrågor. Och en sån nödvändig hushållning som syftar till att ge alla människor meningsfulla arbeten i en god miljö
Det kan aldrig införlivas med en privatkapitalistisk ekonomi. Konkret handlar miljöfrågorna om idag att stänga Barsebäcksverket. Det har regeringen inte velat gå med på. Vi vill stänga det därför att det utgör ett akut hot också mot miljoner människor i Danmark. Och vi vill heller inte, som jag sa tidigare, kasta bort många miljarder ytterligare som går åt för att bygga det 11:e och 12:e kärnkraftverket. Det här har regeringen inte brytt sig om. Och det beklagar vi. Och regeringen beklagar också, för de beklagar alla frågor där de inte har gjort någonting. Från kärnkraft är det inte långt till frågan om kärnvapen. Det är en av de stora frågor som heller inte har kommit fram i valrörelsen. Ingen uppgift är viktigare än arbete för freden. Vi måste arbeta för kärnvapenförbud. Ett steg på vägen är att göra Norden till en kärnvapenfri zon. Frågan om solidaritet och jämlikhet mellan svenskar och invandrare är en annan viktig fråga. Andra frågor som har kommit bort i valrörelsen är frågan om den växande vapenexporten härifrån Sverige. Vi måste ju här hemma ta ansvar när vi talar om att vi vill nedrusta. Det innebär att vi anser att man ska säga nej till JAS-planet som kostar mellan 30 och 50 miljarder och som inte ger oss något egentligt skydd enligt militär expertis. Får jag sedan sluta med att säga att frågan om freden fick på ett sätt en framträdande plats förra lördagen. 30 sekunder kvar. Då fyra partier ägnade frågan om fred och internationell solidaritet huvuduppgiften mitt i valrörelsen. Alla partier utom Moderaterna var med, och min fråga är, Ulf Adelsohn, varför är ni moderater så likgiltiga för människornas engagemang för nedrustning och fred? Varför förespråkar ni bara fortsatt upprustning? Att ni är likgiltiga för internationell solidaritet, det förstår jag bättre, därför att samma likgiltighet präglar er här hemma. Din debattid är slut, jag måste vara benhård på den punkten. Kjell-Olof Feldt. Jag hoppas att det av den här debatten har framgått att socialdemokratin kommer att sätta in alla krafter för att bekämpa arbetslösheten och få fart på Sverige. Man har frågat efter konkreta projekt. Jag ska ange några. Vi föreslår att man ska bygga vägar och broar och förbättra tågförbindelserna. Det skulle ge både snabbare och billigare transport. Då stärker vi industrins konkurrenskraft och vi säkrar bättre skogsindustrins försörjning med virke. Vi vill bygga fler bostäder i de kommuner som idag har bostadsbrist. Det gäller särskilt storstäderna. Och vi vill bygga bostäder till hyror som även vanligt folk kan ha råd att hyra. Men det gäller också att rusta upp och underhålla hundratusentals lägenheter som har byggts tidigare. Annars så förfaller de och ingen kan bo i dem i framtiden. Vi har också föreslagit en rad åtgärder för att spara energi och ersätta olja med andra energislag. Det behövs omfattande investeringar för det. Då kan vi också få ner oljeimporten och minska underskottet i vår utrikeshandel. Det här programmet skulle inte bara få hjulen att snurra i många företag. Det skulle också ge bättre konkurrensvillkor för näringslivet och göra det möjligt att minska importen. Därför är det klok politik att satsa på såna här samhällsekonomiskt lönsamma investeringar. Det är också ställts frågan, hur ska vi klara budgetunderskottet? Ja, en väg att anvisa utöver de vi har angett, det är att med all kraft angripa skattefusket, skatteundandragandet och den ekonomiska brottsligheten. Och vi har ett konkret program för det. Vi vill bland annat få till stånd en effektivare lagstiftning mot skatteflykten. Vi vill sätta stopp för icke-seriösa företag som leverantörer till stat och kommun. Vi ska driva in skatter och arbetsgivaravgifter effektivare än idag. Och vi ska ge samhället bättre resurser för att få bukt med den ekonomiska brottsligheten i stort. På det sättet så får vi inte bara in mera pengar till stat och kommun. Vi skapar också förutsättningar för att hederligt folk ska kunna känna att samhället står på deras sida och bekämpar de som försöker dra sig undan de allmänna och gemensamma insatser vi måste göra för framtiden. Torbjörn Feldin, replik till Kjell-Olof Feldt. Ni vill bygga vägar, broar, få fart på SJ, säger ni. Men det är ju redan på gång. När ni hade ansvaret fick SJ inte en vagn 70-75, nu får de en i veckan. Det visar skillnaden mellan praktisk politik och ordfyrverkeri.
kamp mot ekonomisk brottslighet. Vi har en lång åtgärdskatalog ifrån regeringens sida. Det har varit bra att ni har ställt upp på de förslagen i riksdagen. Kjell-Olof Feldt har 30 sekunder. Om ni har föreslagit allt det vi föreslår, varför kallar ni då vårt program för överbudspolitik? Och när det gäller den ekonomiska brottsligheten, alla de förslag jag räknade upp har ni röstat nej till i riksdagen. Ola Ullsten har ordet. Jag fick en fråga tidigare om vad vi vill göra för att minska den ekonomiska maktkoncentrationen. Och jag vill gärna svara på den frågan. Vi vill sprida makt och ägande. Vi vill att flera ska bli aktieägare. Det är därför vi har infört skattesparfonderna som Socialdemokraterna nu har lovat att man ska riva upp om man vinner valet. Det är klart att vi inte är nöjda med det här systemet som det är nu. Det finns mycket mer att göra för att aktivera dem, för att göra dem mer fristående ifrån storbankerna. Och det finns mycket annat man kan göra för att den här vägen få fram riskkapital, få flera att satsa aktier och därmed få flera som har inflytande på kapitalmarknaden. Men det viktigaste som vi vill göra för att minska maktkoncentrationen, det är att säga nej till kollektiva löntagarfonder. De som uppenbarligen, även om vi inte har fått något klart svar, Socialdemokraterna har fått avsikt att genomföra med hjälp av kommunisterna. Nu har jag svarat på Lars Werners fråga. Och nu vill jag gärna till sist ha min fråga besvarad också, Lars Werner. Var finns nu det där landet där dina kommunistiska idéer har låtit sig förenas med frihet? Lars Werner har ingen debattid kvar att svara på. Ulf Adelsson. Jag tycker att ni ska lägga märke till en sak där hemma. Den här unga socialdemokratiska generationen har inte ett ord av kritik mot VPK. Där är enigheten också verkligen total. Vilken skillnad var det inte på Tage Erlanders tid? Hur drog inte han rågången? Men dessa herrar, de drar ingen rågång. Blockbetygen har vi talat om. I det socialdemokratiska programmet står det: vi anser att betygen i grundskolan ska avskaffas. Alla elever, alla föräldrar, kom ihåg att Socialdemokraterna vill avskaffa betygen i grundskolan. Och de har beslut på att målet är att göra det också i gymnasiet. Kom ihåg det också. Ja, det är ingen som har begärt ordet. Ingen har med över en minut kvar, men jag kan ge ordet åt den som har mest tid kvar. Och ja, det är faktiskt Ulf Adelsson om du vill fortsätta. Bra, då så. Ni vill bygga vägar, broar och tåg. Ska ni satsa på. Sveriges problem, det är att vi säljer för lite svenska varor därför att vi måste låna utomlands. Därför måste vi alltså till varje pris få fart på industrin och kunna sälja utomlands. Hur gärna vi än vill kan vi inte sälja några viadukter. Svara nu ni socialdemokrater. Varför vägrar ni till varje pris att tala om vad hushållen ska spara på när vi ska höja skatterna för att bygga era vägar, era broar och era bostäder? Det är Torbjörn Fälldin. En viktig åtgärd för att ge en god utveckling åt våra barn, det är att vi inför vårdnadsersättning till föräldrar med små barn. Det är lika viktigt att samhället uppskattar arbetet när det sker i det egna hemmet som när det sker ute på barndaghemmen. För en god framtid för våra ungdomar ska vi också satsa på en skola som sätter kunskapen främst. Att läsa, skriva, räkna. En skola där eleverna får betyg i alla ämnen. Vi ska också ha en skola med goda normer. Kristendomen är en grund för dessa normer. Och därför är det med särskild glädje jag konstaterar att den nuvarande läroplanen ger utrymme för en undervisning i kristendom som grund för personligt ställningstagande i livsåskådningsfrågor. Olof Palme har 40 sekunder. Vill du utnyttja dem nu eller i slutanförande? Vi har dragit redan i vårt valmanifest en klar rågång mot kommunismen. Jag gjorde det tidigare här ikväll också. Adelsson klagar över att jag inte talar så mycket på möten om kommunisterna. Men jag talar inte om Adelsson heller, mer än i förbegående. Jag ägnar mig att tala om vår politik. Betyg ska vi gjort upp i riksdagen. Men ni talar inte om att ni skär ner skolans resurser. Var tionde elev kommer aldrig igenom grundskolan. Och ni har hittat på detta makabra symbol. Lektioner utan lärare.
Det är som en land utan regering. Och det har vi dessvärre upplevt i 6 år. Och där säger klockan 0. Vi går över till de slutanföranden. Jag har 20 sekunder gärna, tack. Varsågod. Först vill jag då säga att jag håller med Torbjörn Fälldin i vad han sagt om skolan. Men, Olof Palme, nu har du skällt på andra. Men här står det i klartext i den broschyr ni delar ut i varje valbyrå att betygen ska avskaffas i grundskolan. Tänk på det. Blir det socialdemokratisk majoritet ihop med kommunisterna, då blir det inga blockbetyg heller. Annat 20, än kanske 20 är 20. Varsågod, Kjell-Olof Fält, 20 sekunder. Jag vet att Adelsson inte bryr sig mycket om överenskommelser, men det finns en överenskommelse om betygen i riksdagen. Och den tänker vi stå fast vid. Däremot kunde du vid något tillfälle tala om hur du tänker göra med den överenskommelse som finns om skatterna. Låt det sen bara till slut säga. Jag har försökt lyssna intensivt till de borgerliga företrädarna. Vad är egentligen er politik som skulle skapa några nya jobb i framtiden? Jag har inte hittat någon. Och vi har lottat hur den här debatten, i vilken ordning den här debatten ska sluta. Och det med 2 minuters anföranden, Ulf Adelsohn, Moderaterna Samlingspartiet. Vi står inför ett viktigt val. Socialdemokraterna vill införa sitt fondsocialistiska samhälle som inte prövats någonstans på jorden. Vi har en ekonomisk kris där vi lånar allt mer pengar utomlands, där vi inte längre kan betala för oss själva. I det läget vill vi låna mindre utomlands, göra oss mindre beroende av andra. Vi vill sluta höja skatterna och sluta och öka utgifterna. Och då måste vi spara, även om det är tråkigt. Det finns säkert de som tycker att de borgerliga regeringarna inte gjort tillräckligt mycket. Att vi kivats istället för att hålla ihop. Och jag ska gärna erkänna att det kunde varit bättre. Men glöm inte bort att nästan allt som de borgerliga gjort har genomförts mot hårt motstånd av socialdemokraterna. Allting har de varit emot. Kom också ihåg att i de 2 viktigaste frågorna är vi borgerliga mer överens än någonsin. Att vi behöver spara i stat och kommun och att Sverige inte ska ha några löntagarfonder. Jag kan också lova att får vi förtroendet på söndag, så ska vi moderater göra allt vad vi förmår för att det ska bildas en borgerlig regering som håller. Till er som läst om socialdemokratiska tidningar eller flygblad, framförallt fackföreningspress, eller såg Rapport i tv igår, vill jag säga. Några tror kanske att vi moderater är mörksens män som vill kasta ut svenska folket i svält och fattigdom. Tro inte ett enda ord av det. Vad vi vill är bara att vår generation ska försöka att mera rätta munnen efter matsäcken och inte dra på oss jättelån som våra barn och barnbarn måste betala. Solidaritet ska också sträcka sig till nästa generation. Vi moderater vill inte att fackliga organisationer, kollektiv och politiker ska besluta mer. Vi är inga övermänniskor, någon av oss. Vi vill istället att du själv ska få bestämma mer över ditt och din familjs liv. Lars Werner, Vänsterpartiet Kommunisterna. 1936, när socialister och kommunister segrat i valen i Spanien, då inledde Franco med nazistisk hjälp ett väpnat uppror. Den gången deltog hundratals svenska kommunister med vapen i hand och försvarade den spanska demokratin. Många kom aldrig tillbaka. Hur många från den svenska borgerligheten deltog den gången i kampen för den spanska demokratin? Det här kan vara ett svar både till Adelsohn och till Ullsten i en del frågor som har ställts här ikväll. Valet på söndag är ett av de viktigaste på länge, därför att det är ett vägval. Valet står mellan ett samhälle präglat av jämlikhet och solidaritet eller ett samhälle präglat av egoism och utslagning. Fortsatt borgerligt styre innebär social nedrustning och växande klassklyftor i vårt land. Fortsatt borgerligt styre skulle också ge de reaktionära krafterna luft under vingarna. Kom ihåg att det är högern som nu anger tonen inom borgerligheten. Kulturens frihet attackeras. Kvinnornas krav på jobb, barnomsorg och jämställdhet angrips öppet numera. En röst på Vänsterpartiet kommunisterna kommer att väga särskilt tungt i det här valet. Bara om VPK gör ett bra val kan borgarna berövas regeringsmakten.
Dagens problem går inte att lösa med den gamla typen av socialdemokratisk regeringspolitik. Vi måste gå till offensiv mot rovdrift och spekulation. Vi ska ta oss ur kärnkraftssamhället. Alla ska ges rätt till arbete för ett bättre Sverige. Vi ska inte sätta svångrämmar på de sjuka och pensionärerna. Människor som har byggt upp det här landet. Vanligt folk ska ha mer att säga till om. På demokratins väg ska vi gå framåt mot ett socialistiskt Sverige i demokrati och frihet. Vi ska föra en aktiv politik för nedrustning, fred och internationell solidaritet. Din röst på VPK i det här valet, det fäller den borgerliga regeringen. Torbjörn Fälldin, Centerpartiet. Valet nu på söndag innebär ett viktigt vägval inför framtiden. Det har ju den här debatten klart visat. Det handlar om vårt framtida ekonomiska system. Ska vi slå vakt om den blandekonomi som har gett oss världens kanske högsta levnadsstandard? Eller ska vi ge oss in på ett gigantiskt fondsocialistiskt experiment? Ett samhälle där enskilda människan och det enskilda initiativet kommer i kläm. Vi vet att hela industrivärlden är i kris. Vi vet att atomvapenhotet växer. Fred och nedrustning måste säkerställas och där har vi att lita till aktiv fredsopinion. En fortsatt ansvarsfull ekonomisk politik. Det är en förutsättning för att vi i Sverige också i fortsättningen ska kunna trygga sysselsättningen. Att vi ska kunna gå vidare med en socialt ansvarsfull fördelningspolitik och en aktiv miljöpolitik. En stark ekonomi, social rättvisa, decentralisering och livskvalitet är det några av Centerns paroller i valrörelsen. De står för den politik vi som parti har drivit i regeringsställning. De parollerna står också för den politik vi vill driva efter valet. Och en sån politik, den tar särskild hänsyn till de som bäst behöver samhällets stöd. En sån politik tar hänsyn till alla delar av landet. Med en sån politik så har Sverige möjligheter att utvecklas, att bevara sin ställning som ett av världens rikaste länder, ett land präglat av gemenskap och solidaritet. För den politiken begär Centern mandat. Nu på söndag är det du som väljare som har avgörandet i din hand. Får jag säga, att rösta blankt är inte någon lösning. Använd din rösträtt och rösta efter övertygelse. Ola Ullsten, Folkpartiet. Den här debatten är nu snart slut och vi fick alltså inget svar från Socialdemokraterna hur man har tänkt finansiera, hur man har tänkt betala alla sina löften. Däremot fick vi besked, man avser att genomföra kollektiva löntagarfonder trots att det bara är VPK som stöder tanken av de övriga partierna. Folkpartiet står för en politik som ska ge människorna större frihet. Kvinnorna måste få samma rättigheter och samma möjligheter som männen. Varje människa ska själv få avgöra om han eller hon vill gå med i ett politiskt parti och i så fall i vilket. Människorna själva bör få avgöra om de vill bo i ett eget hem, i en bostadsrätt eller i en vanlig hyreslägenhet. Inte heller är det politikernas sak att avgöra om affärerna ska få ha öppet på kvällarna eller inte. Det bör människorna kunna få bestämma själva. Folkpartiet arbetar för en ekonomi byggd på konsumenternas fria val, konkurrerande livskraftiga företag, spritt ägande och frihandel. Mot kollektiva fackföreningsfonder ställer vi en fri ekonomi. Men friheten måste gälla alla. Människor som har det svårt har rätt till samhällets stöd. Det är viktigt inte minst i åtstramningstider. Sverige är ett bra land att leva i. Vi får det fria och demokratiska val utse den regering som ska styra landet. Inte i något kommunistiskt eller fascistiskt land har medborgarna den rätten. Jag har den rätten, du har den rätten. Se till att du använder den på söndag. Rösta. Olof Palme, Socialdemokraterna. Visst är det på sitt sätt ett vägval. Den svenska blandekonomin gav oss världens högsta levnadsstandard in till dess att en borgerlig regering grep rodret eller underlät att gripa rodret. Till en borgerlig regering betyder att vi fortsätter på fel väg. Arbetslösheten kommer att öka. Det drabbar framförallt de unga väldigt hårt. Nedskärningarna i statens utgifter kommer att slå hårt mot barnfamiljer, de äldre, de sjuka. Och sådana åtstramningar kommer bara att förvärra den ekonomiska krisen, öka orättvisorna.
Och med en borgerlig regering så kommer den politiska krisen att fortsätta. Med ständig splittring och oenighet inom borgerligheten som förut. Och med risk att högerkrafterna i ökad utsträckning tar makten. Vi socialdemokrater ställer inte ut några stora löften. Sveriges ekonomi är svårt nedkörd. Vårt land är djupt skuldsatt och det var Moderaterna som satt oss i skuld. Vi kan därför inte lova höjd konsumtion, nya reformer, bättre levnadsstandard. Vi kommer att sätta in all vår kraft på att värna sysselsättningen och öka framtidsbyggandet i Sverige. På det sättet ska vi med gemensamma krafter kunna lyfta Sverige ur den ekonomiska krisen. Och vi anser att vi ska bära krisens bördor solidariskt. Trygghet och rättvisa måste åter få bli ledstjärnor för politiken. Och vi vill bort från den förstelnade blockpolitiken. Vi kommer efter en valseger att ha en utsträckt hand till svenska folket, till våra politiska motståndare, till näringslivet och arbetsmarknadens parter i den stora och gemensamma uppgiften att återgöra Sverige starkt och än en gång kunna se med tillförsikt på framtiden. Och vi ska se till att Sverige på nytt får en regering. Och därmed är den här debatten slut. Ni har hört företrädarna och ledarna för de fem riksdagspartierna. På söndag är det vi väljare som säger vårt. Tack för ikväll och godnatt.